Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. God morgon på er, varmt välkomna till Fotbollsmorgon. Det är alldeles fantastiskt att vara tillbaka i denna fantastiska studio tillsammans med mina goda vänner Robin Berglund och Fabian Ahlstrand. Fantastiskt blev det två gånger, jag säger det igen. Helt fantastiskt att vara här. Har ni saknat mig? Magiskt. Ja, men det har jag faktiskt. Ja. Det är kul att bli tillbaka. Det har varit det, va? Vi har behövt en målsman. Ja, men jag lyssnade ju på er på min cykeltripp hit då. Mm. Och tyckte ju på nytt att du skötte dig galant, Robin, i rollen som programledare. Jag känner mig hotad. Får se hur länge jag får sitta här. Och vi kanske byter plats vad det lider här under våren. Fint att vara tillbaka, Fotbollsmorgons 193 avsnitt. Och det jag saknade från igår, jag har inte kommit hela avsnittet, det är ju en liten återberättelse om vad du har varit med om i helgen. Mm, verkligen. För du har ju varit iväg, liksom jag. Just det. Vi var ju båda på öarna. Mm. Du var i London, jag var i Dublin. Just det. Och 7.30 så kommer det väl en liten rapport från just din helg i London, va? Ja, det har jag lovat att klämma ut mig. Mm. Det ska bli någonting i alla fall. Nämligen dags för en lista. Exakt. Ja, Robins helg i London. Den blir ju väldigt kul att lyssna till. Det var ju mer om din helg. Och den var ju inte jätteintressant. Nej. För du har vilat upp dig. Ja, precis. Mm. Men det behövs ibland också. Ja. Men åter till dig. Ja. Hur var din helg? Min helg, jag har inte gjort någon lista. Men den var ju fantastisk då på alla sätt och vis. Jag fick ju dels resa, vilket är kul. Mm. Att lämna Sverige och åka till Dublin. Har jag bara varit i den staden en gång tidigare. Nu fick jag inte se så mycket av Dublin. Vi var inne där en kväll. Utan det var ju fokus på golf då. Som är ju mitt, vid sidan av fotboll, mitt stora intresse här i livet. Och att spela golf i, ja men just i Storbritannien är ju det häftigaste man kan göra, tycker jag. Det är så. Ja, men det är en viss typ av, ja men det är ju golfens mecka i de här, i Skottland är det ju främst då, men även i Irland, säger man i, nej på Irland måste jag. På Irland. På Irland. På Irland, det är ju en ö. Och även, ja men någonstans runt om i England också så är det väl, är det bra golfbanor. Och vi skulle spela 7 varv på 4 dagar. Mm. Det är alltså att man går de flesta dagar 36 hål, 2 runder då. Vilket är ju lite drygt 2-2,5 mil då. Men för min del blev det 6 varv då. För jag fick ju problem med en häl. Jag pratade med Viktor här, vår redaktör, producent. Om jag skulle visa mitt skoskav som dök upp redan dag 1. Ja. Men jag tror att ganska många sitter med frukosten där hemma. Ja. Och det är inget man vill ta del av. Jag har ju visat er och ni... Det var bland det värre faktiskt. Det var ju nästan att det övergick från häl till liksom resten av kroppen. Ja, det var nästan och nosade på att man såg hälsenan. Ja. Det var ingen rolig start på den här resan. Men jag gav mig fan på att genomföra det ändå. Mm. Och lyckades slappa ihop det där med Compeed och grejer. Mm. Men man kan ju tycka att ett par nya golfskor från ett stort och erkänt amerikanskt märke ska hålla. Mm. Men det gjorde det inte. Nej, men det är för svagt att du inte tar på det där innan. Det är det. Absolut. Ja, det är för dåligt. Det är dåligt. Men man tycker ändå att det ska hålla måttet. Jag bytte ju till ett par andra skor, men det var redan för sent. Mm. Men herregud, jag spelade på makalöst bra banor. Jag spelade inte så bra golf. Det är väldigt svårt att spela golf där borta. Det blåser. Vi hade inte så mycket regn. Vi hade kanonväder. Men det är sanslöst tuff. Men det var jäkligt kul ändå. Mm. Höll ni sams? Vi höll sams. Det var ju tävlingar såklart. Men far och son tävling åkte min pappa. Just det. Och han slår ju kortare för varje år som går. Jag brukar säga det. Han är ju 10 cm längre, men han är 1,90. Aha. Mm. Och han, för sin längd då, så slår han kortast i världen. och när man det måste är... vara jag. Nej, jag tror inte det. Jag har sagt det att min son kommer snart att slå längre än dig, pappa. Men han är bra på annat ute på golfbanan. Mm. Men just här då, när det är lite längre golfbanor och du får vinden emot dig. Mm. Då kommer han inte riktigt iväg. Nej. Så vi hade det tufft i far och son-tävlingen. I den individuella gick det okej till slut. Vad sa du? Bollen kommer tillbaka. Ja, det är ju så på slutet att vissa bollar... Men då ska man slå höga också, det gör han inte riktigt. Men det var en alldeles utomordentlig helg. Jag har ändå följt fotboll. Det var riktigt fint där på lördagen då, när jag bara gick 18 hål då, för att jag hade problem med min häl. Då
tog vi oss in i klubbhuset och åt en lunch med ett par öl. Mm. Och så hade de såklart fotbollen på. Så tog vi del av Premier League-lördagen. Så att det var riktigt trevligt. Då mådde jag ganska bra. Nice. Då saknade jag inte golfen så mycket, utan då kändes det bra. Men du var ju på plats. Men det kanske vi får ta del av när du... Ja, men det lilla så behöver jag få återkomma om det. Ja, men jättebra. Vi har en första timme då där vi ska prata om det som hände under gårdagen. Det spelades ju fortsatt då, allsvensk fotboll. Men klockan 8 så börjar vi med att ringa upp våra gäster. Mm. Och vi har en riktigt bra trio. Alla med lite allsvensk koppling, även om inte alla befinner sig där just nu. För först ska vi ringa Poya Asbaghi, som är ny ligamästare idag. Han är assisterande tränare till Milos i Röda Stjärnan. Och de säkrade titeln här nu med 4 omgångar kvar. Mm. Vi ska lyssna. Vad sa du? 6 omgångar kvar till och med. Okay. Kul för honom. Alltså. Verkligen. Han sagt sig har väl, alltså, man har inte hört så mycket framgångar på honom. Nej. På ett tag. Det gick ju dåligt i Championship och det gick ju dåligt. Han fick ju, ja, sådär. Ja, han hade det tufft där. Det var ju Mission Impossible att ta över Barnsley som han tog över i Championship. De låg väl på nedflyttningsplats. Mm. Fick en mardrömstart, sen spelade de upp sig, men det löste sig ändå inte då. Och nu är han då ass bakom Milojevic i Röda Stjärnan. Sen ska vi ringa upp Oskar Uddenäs som gjorde mål mot Sirius. Har ju stått lite vid sidan av då i Häckens stenhårda konkurrens där uppe. Men klev in, gjorde mål och är ju väldigt talangfull. Mm. Det är kul att höra vad han säger om säsongstarten. Och sen ringer vi Abdelrahman Buda. Tidigare Saidi. Hammarbys anfallare, /ytter då. Då är man ju anfallare numera. Ja. Som var i Degerfors tidigare. Falsk nia, ja. Lite allt möjligt. Han är allround. Honom ska vi ringa upp och lyssna hur han ser på namnbytet. Nej, kanske vi inte ska prata om. Har ni inte pratat färdigt om det? Jo. Eller har ingen pratat om det? Jo, men jag har sett att det är en hyllning till hans mor då. Mm. Det räcker väl gott och väl. Mm. Så vi ska väl främst prata fotboll där då. Och ja, men mer om det lite senare. Innan vi drar igång och pratar om allt som har hänt där ute så vill vi slå ett slag för Dobb TV och vår nya applikation. Mm. Som nu finns att ladda hem på diverse olika app-plattformar. Vi har ju varit igång med den här appen i 3 år nu, va? Mm. Som vi har haft den. Men nu kommer vi med en stor uppdatering som jag hoppas att alla tar del av. Och för er som inte har Dobb TV så är det ju verkligen hög tid nu att ladda hem och registrera er på ett abonnemang. Jag ska komma med ett väldigt bra erbjudande här alldeles strax. Men först kort om appen då. Enklare navigering, vilket jag har saknat. Ja. Det har varit lite svårt ibland att hitta bland alla våra fina program. Vi verkar ju i en värld där sånt här är viktigt. Man blir ju tokig på appar som är osmidiga. Där man inte hittar det man söker och sånt där. Jag har fått klämma på den här. Ja. Ja, men den är väldigt bra. Ja, det säger vi inte bara för att vi är en del av den, utan det är verkligen mycket lättare nu att hitta bland Quizaleta, Fantasy, Eurotalk, Nota Fotboll. Väldigt enkelt att hitta där. Den här lilla funktionen då, du ska säkert komma till det, endast ljud. Just det. Att man kan lämna ifrån sig den i sin lilla löparmagväska eller ner i fickan när man ska springa till tuben eller vad det är. Så passas det inte. Jättekul. No brainer. Otroligt bra att den funktionen nu finns. Mm. Bättre Chromecast-möjligheter också. Ja. Det där har inte jag riktigt. Jag ligger lite efter tekniskt. Men jag märker på sociala medier att det är viktigt. Och nu har ni du kommer till ett hotell till exempel. Ja. Så kan du dra upp matchen där utan att behöva logga in och sånt där. Det är väldigt skönt. Mycket, mycket bra. Som sagt, du nämnde nytt podcaststöd. Och sen sökfunktionen också. Bara enkelt. Vilket program vill du ha? Och så tar du fram Quizaleta. När Jesper slår Robin. Ja. En av få segrar jag har i det här programmet. Men snart är det dags igen. Ja. Eller hur? Okay. Och jag tycker att det är ett kanonläge att teckna upp sig på ett abonnemang. Just för att det kommer en ny säsong av frågesportstävlingen Quizaleta. Där vi alla ska medverka. Mm. Och det går ju även att ta del av tidigare säsonger. Det är fantastiskt roligt. Ja, folk gillar På spåret och sådär. Men tittar man på Fotbollsmorgon och gillar På spåret. Ja, men då finns det ett särskilt bra program som är ännu bättre än På spåret. Och det är Quizaleta. Mm. Och alla då som är sugna på att testa vår nya app som kanske har varit kunder hos Dobb TV eller inte, det spelar ingen roll. Så får man en möjlighet att köra 2 veckor gratis. Ange koden Fotbollsmorgon när du startar abonnemang så kör du 2 veckor helt gratis utan bindningstid.
så får man gärna fortsätta om man tycker det är bra då. Men börja med 2 veckor och kläm och känn lite på just den här appen. Och vi har, för att krydda till det lite extra här. Får vi 100 stycken som nappar på det här, nappar på det här, då kör vi fotbollsmorgon på måndag, den 1 maj. Oh. Ja, jag ska kolla att det kan bara, men det ska vi göra. Ja, precis. Det är klart vi gör det. Jag är här, jag är här i alla fall. Ja. Fabian är här och jag tror att även Robin är här. Om vi är över 100 som nappar på det här erbjudandet. Ganska bra, för att ni kommer ju vara lediga på måndag. Mm. Det ser ut att vara lite grådassigt väder och då vill ni såklart vara med oss. Och det lovar vi att vara om vi får 100 nya prenumeranter med den här koden fotbollsmorgon då. Så ner och testkampanjen måste aktiveras på www.dob.tv. Och sen efter det då, när man har gjort det, så man gör det via sin webbläsare, sen laddar man ner appen och sen är man igång. Och sen är man en del av Dob. Ja. Varmt välkomna, ja, varmt minst 100 välkomna. Bra! App Store och Google Play finner man appen då. Det är bara gå in där sen när ni har registrerat er och ladda hem. Vet ni vad det är för dag idag? Får man gissa? Vad heter det? Budapeststubbens dag? Nej, men det är inte långt ifrån. Nej, inte det. Nej, usch. Det är nämligen mamma ta med dig. Alltså mamma magedagen. Alltså gravidmagen. Gravidmagen. Inte bara generell mamma. Nej, precis. Utan det är en dag det också. Det ska vara en... Ja, verkligen. Det ska vara ett barn där inne. För att man ska kunna firas idag då. Ja. Och det är ju väldigt många som är gravida. Och då säger vi grattis till er och grattis till den stora dagen. Ja. Då får vi lite mer vatten också. Och det är bra. Och det var någon som skrev att vi skulle hylla någon mamma lite särskilt här. Och det är tydligen Molly Sandén då. Som var på plats på Elgalan. Ja. Och vet inte om vi har någon bild på det. Men det står här i mitt körschema att vi ska hylla henne. Då gör vi. Bra, då gör vi. Ja. Vi säger det bara muntligt att hon hade en väldigt fin gravidmage. Ja, verkligen. Ja. Bra gjort. Ja, mycket bra. Ja. Vi hade väl ett segment i förra veckan där vi pratade lite hockey, va? Ja. Mm. Vi har ju hockeymorgon som går parallellt här med start 8.00. Och jag antar att det pratas mycket... om att Växjö Lakers igår då blev svenska mästare. Det hade varit konstigt om de inte tar upp det. Missa den lilla detaljen. Men vi vill också nämna det här i fotbollsmorgonsammanhang. Och jag blir ju alltid sådär lite när ett sånt där typ av lag går och vinner. Så blir jag lite ledsen. För det är inte en del av min uppväxt. Nej. Växjö är inte ett hockeylag. Jag ska inte vara där. Nej, då ska jag inte vara där. Det ska ju vara, vilka ska vinna? Det ska vara Brynäs. De har ju åkt ur nu, har jag noterat. De har åkt ur. Och, men Kahnberg kör på. Du får nämna ja, Djurgården ju, också. Verkligen, det är Djurgården, får... det är väl så är det ju. Djurgården ska ju vara uppe. Minst semi på Djurgården. AIK ska spela kvalserie. Hänga kvar. Det är viktigt. Färjestad ska ju vara med. Färjestad ska ju vara med där. Och Frölunda, Västra Frölunda, Modo, Röv. Vad har vi mer för klassiska lag? Ja, jag är ju uppväxt mycket alltså, där Frölunda, Färjestad finalen, HV. Yes, HV 71 såklart. HV 71 kom men de, upp där och... när jag växte upp var inte HV så bra. Nej, vet, de vann i 95. Du är lite äldre. Ja, med. Absolut. Då var de bra. Vad heter han? Myllys. Just det, Järmo Myllys. Ja, honom har du nämnt tidigare. Sam Ed. Ed Belfour. Just det. men det ska vara lockout i mitt hockey. Och vet du, ska vara kommentator. Vad heter han? Trav. Heter han Johan Edlund? Ja, just det. Just det. Ja, han är nog mycket far. Bra. Mycket ibland bra. Dyker han upp i olika sammanhang. Jättefina storfyran tar över hockeyn. Ah. När det går ut i mycket reklam, men det gör inget. Nej. Det ska vara på storfyran. Och det ska vara HV71 i gula tröjor. Det ska vara Johan Davidsson mot Jörgen Jönsson. Det ska inte vara något jävla Växjö Lakers. Försvinn från hockey. Så inget grattis från fotbollsmorgon. Nej. Det får ni ta i hockeymorgon. Slå över dit 8:00 om ni vill snacka Växjö Lakers. Vi pratar gammal klassisk hockey här. Där, ja men precis. Bra, men däremot så är det ju glatt i Växjö i alla fall. För där har vi Öster. Och de pratar jag gärna mer om. Ja. Vilken start på Superettan. Ja, märklig förhållningssätt man hade till matchen igår. En lunchmatch. Hade du förhållningssätt? Vad hade du för förhållningssätt? Men vänta, för jag såg att det på mitt flöde att det kom. Jag tror det var gamla bilder. Nej, jag drog hem det. Alltså, jag tittade på matchen. Ja. Det var live. Ja, det är ju... De avbröt ju den i söndags. Det är därför det. Ja, men hur tror ni det var när man satt på flygplatsen, skulle ta sig hem, haft en visserligen bra helg med sol, men det var ju inte så varmt. De säger det i taxichaufförerna, det är samma väder året runt liksom. Det är 10-12 grader, men undviker man regn ska man vara glad. Mm.
Och så fick man ta del av bilder hemifrån att folk gick i shorts och hade det alldeles toppen. Och så dyker det upp en match i snö. Då var det nära att man vände på klacken och stannade kvar. Men ja, du tog del av matchen igår såklart. Ja. Och sen av en händelse så kom Axel här på Dobb förbi. Och sabbade liksom min härliga stund där att få kolla en match. Han kom hem till dig? Han cyklade runt Stockholm. Mm. Han laddade inför Vätternrundan. Just det. Mm. Men det var svårt för att matchen var... De startade först... De startade igång matchen, stod det 30:e minuten. Men den skulle startas i den 20:e minuten någonting. Så det var svårt att veta vad som egentligen stämde. Fan vad förvirrande. Ja, det var jätteförvirrande. Och de hade gjort fel såklart. Ja. Men... och bara det att man slår på en match som börjar starta efter, alltså man slår igång klockan efter 20 minuter. Väldigt. Det var ju märkligt i sig. Och då stod det 1-0 till Öster. 1-0 till Öster. Sen hämtade ju, det var ju en jätteunderhållande match. Mm. Det var ju mål hela tiden. Mm. Sundsvall kom tillbaka, så gjorde Öster. Gick upp till en 3-1-ledning i andra halvlek. Stod 1-1 i paus. Och sen reduceringsmål av Sundsvall. Och så slutar det 3-2. Mm. Jag är väldigt imponerad av Öster. De har fått en väldigt bra start. De leder ju Superettan med 4 raka segrar. Och jag tycker att de har ett perfekt lag för att gå upp. De har ju den här offensiva spetsen. Fått igång målskyttarna. Westermark, Adam Erva Fiber. Nu även Söderberg, mål igår. Bra mittfält och bra... De kommer. Men nog... håller de inte på väg att stå för en perfekt uppflyttning? Och då menar jag på att vi kan gå tillbaka till när Helsingborg har gått upp. Ja. De har gjort det ett år för tidigt. Att de inte är redo och färdiga för att gå upp för att sen åka ur. Öster har ju nosat på det. Ja, i fjol gjorde de i alla extra grader när de var på ett kval. Men har också varit ett topplag ett tag i Superettan. Kval i fjol. Ja, men jag menar det. Ja. Och nu då? Nu är det 26 omgångar kvar. Mycket kan såklart hända. Men det känns som att man verkligen är redo för att ta steget upp. Och jag blir jätteglad. För det är ju ett klassiskt lag. Där, om vi pratade klassiska hockeylag. Öster är ett lag som ska vara i Allsvenskan. Mm, gud. Och, eller hur? Ja. Så. Nej, men... Du är inte riktigt med där. Något år för... Jag håller inte med. Eller jag håller med, men det spelar ingen roll. Om det är dem eller om det är Trelleborg eller om det är Brage. Nej, men det finns ju flera klassiska lag. Ja. Men det är ett större intresse kring Öster än Brage. Marga. Det är naturgräs. Ja, absolut. Det håller jag med. Myresjöhus, den är fin den arenan också, vilket vi välkomnar. Så det känns... Men jag är inte riktigt för de här nya... De här guldfågeln och de här, de påminner lite om andra. Jo, men det där tycker jag är bra. Alltså, vi kan inte, jo, men en gammal IP i all ära, det är ju charmigt när vi får in bilder på fotbollsmorgon och det spelas Division 5-fotboll. Mm. Men när det är en allsvensk klubb, då tycker jag det är jättetrevligt när de har rustat upp sina arenor med och i synnerhet när de har lagt på turgräs. Alltså guldfågeln, nu var jag där på en guldmatch, men vilken härlig arena. Ja. Alltså, vi tycker lite olika. Det får man göra, mm. Det som är så härligt. Precis. Ja. Men Öster med en bra start. Just det. Och jag tror väl att de tar steget upp. Ja. Och, intressant vilka som... Följer med. Ja, men tidigt som... Jag tar med ett annat klassiskt lag. Ja. Det finns väl bara risk att de byter plats med ett annat klassiskt lag då. Ja. Vi får se om det blir AIK eller IFK Göteborg. Eller båda. Ja. Det var fint att se om det går att spela både hockey och fotboll i en stad och samtidigt. Det känns, nu har bara den bilden satt sig att det är antingen eller att de konkurrerar med varandra. Så det var kul när vi hade Jäder med och du frågade det. Mm. Så där är ju intressant att det är verkligen bara en annan sport bara tar över intresset. Ja. Ja. Det är, så till pappa när jag var liten, så ska du anlägga en bensinmack, då ska du göra det mitt emot en bensinmack. Alltså det är liksom, eller om du har en sån här vendingmaskin. Du vet, sån där du köper en läsk liksom. Uh-huh. Den skulle du ställa bredvid en annan sån. Just det. För då kommer hjärnan ihåg att där borta finns det. Så ställer båda mer. Så borde det här egentligen funka också. Mm. Idrottsintresset borde ju generera mer idrottsintresse. Inte tvärtom. Nej, man tycker det. Men det är mycket hockeymatch som ska spelas. Och jag känner ju mig så här, Örebro, när man pratar med örebroarna. Mm. Då är det ju att hockeyn har tagit över. Ja. Och det är mer lite känsla ute i landet att hockeyn är stark där ute. Mm. Alltså. Men i Öster då, en klassisk fotbollsklubb, oavsett vad vi tycker. Men de har ju haft en period där de har varit underpresterat en ganska lång tid. Men det borde finnas en grund i det intresset där i den staden. Det blir ju lite enklare det här, nu spekulerar jag bara. Men att säga att du har en hockeyarena som tar 6 000 kontra en fotbollsarena som tar 13 000. Det blir ju någonstans, blir mer packat. Mm. Det blir kanske lite roligare att gå på. Mm. Än att sitta på Bärna igen och det är 2 500.
Om det är lite fler, men 3500. Och så går du på hockey och det är samma siffror. Då känns det ändå mer publik för att det är tajtare. Jag köper bara inte att det skulle vara ett antingen eller scenario. Nej. Jag tänker ju också att om man får två barn, och kanske ett gillar hockey och ett gillar fotboll, om det finns båda att välja på istället för att ett gillar hockey, punkt. Mm. Jag tror att man skulle kunna jobba för att mer försäljning på något sätt. Att så här... Det känns inte som att, nu är jag kanske ute på djupt vatten här, men det känns inte som att klubbarna, de är ju olika föreningar, så, men det känns inte som att de jobbar ihop. Det nej, borde man kunna... inte alla föreningar. Nej, det vet jag. Mm. Men ditt lag verkar ju stanna kvar. Ja, jo. Där nere. Ja, såg du matchen där? Nej, det, inte, det var ju 8 mål tredje perioden. Däremot så åkte jag med väldigt många djurgårdare ja. Mm. Som satt och följde den där matchen. Och nej, men jag säger att det är bra om, för om jag ska gå in i rivaliteten så är det ju bra för AIK fotboll att Djurgården går upp. Mm. Då tar Djurgården fotbollstryck. Mm. Men de verkar inte göra det och då nästa år blir det tufft som jag förstår det. För Brynäs åker ner med färska miljoner. Mm. Ja, det kan bli tufft. Men det verkar vara en häftig match. Alltså, det är ju, alltså, ja, bra kan ändå dras med i liksom så här, det verkar vara fullsatt hovet och bra tryck. Då är ju hockeyn så roligast när det finns en bra stämning. Nu blev det mycket hockey här. Vi släpper det. Hockeymorgon finns för er som vill lyssna mer kring det. Mm. Men nu ska vi prata allsvensk fotboll. För det spelades ju en hel del av den varan. Och vi får väl ta det lite, för vi ska skjuta att det ska vara listan. Vi får ta det lite mellan våra gäster här. Men vilken match vill du börja med? Jag är vår allsvenska superexpert. Nej, det är inte. Det är, jo, det är du. Du är det också. Sluta. Det är bara tolkningar. Så är det. Men ingen ser lika mycket allsvensk fotboll som dig. Och jag gillar ju... Ja, vi har ju blivit en tråd här nu mellan dig, mig och Axén. Ja. Där han svarade inte igår. Nej, han svarade inte igår. Väldigt roligt. Ja. Ni gnabbas väldigt mycket och jag bara sitter på skådarplats och njuter. Och du skickade ju... Ska vi se om Robin tar den referensen då. 1 av 15 skickade Fabian Ahlstrand in i tråden igår. Nej, inget svar. På rak arm, nej, tyvärr. Nej, det är ju... Taali gjorde sitt första poäng. Mm. När han gör tippet innan säsongen då. Ja. Just det. Och han gör ju en riktigt talig fint. Den har man på några gånger. När han kör. Nej, det är så han fin. Han ska alltså. Skott finten med sulan. Mm-hmm. Tror han kallar det för osthyven. Ja, det är så, han är bra. Den matchen såg jag ju. Den hade jag på. Det var en häftig allsens match. Mm. För att jag gillar ju när man märker att det är så många bra fotbollsspelare som möter varandra. Och det var, även fast Norrköping har haft ganska tufft senaste åren, så kändes det som att det var en riktigt toppmatch. För att det är så många skickliga fotbollsspelare som möter varandra. Och Malmö är ju fortfarande så, de fortsätter vara så starka. Mm. Även fast Norrköping har en bra period i andra halvlek, när man känner att nu kan de nog få in ett mål här, så känns Malmö ändå trygga. Och så, pam, väcker jag mål. Mm. Få igång honom också är så viktigt. Ja, precis. Och få igång någon annan utom Thelin. Ja, men verkligen. Få in, alltså, både Vecchio och Taali har ju värvats in för att göra skillnad. Mm. Och båda gör det i den här matchen. Mm. Det är ju oerhört viktigt för Malmö FF. Och ja, vi har redan skickat upp Öster. Mm. Ska vi dela ut pokalen då till Malmö då? Nej, det är absolut inte. Men det är ju, vi kan ju konstatera att det kommer 2-lags-race i år. Mm. Jag tror inte att det är något lag som har en chans att hänga på de två. AIK då? Det... Det kan AIK vinna guld? Nej, det är tokkört. Teoretiskt är det kört. Nej, okej. Okay. Nej, men jag håller med dig. Tvådagsracet är där. De är helt andra. Ja, på en helt egen nivå. Sen kan det hända grejer, men det laget som står bäst rustat för att bli sönderköpta, det är ju Malmö FF. För man ser ju inte riktigt vilka spelare som ska sticka i sommar riktigt. Och framförallt vet vi att det kommer in ett ganska starkt namn. Mm. Pokalen har vi redan delat ut, höll jag på att säga, när Pontus Jansson äntrar Malmö stadion. Nej, men jag tror alltså Häcken kommer göra match av det. Häcken kommer inte... Ja, nej, men jag håller med dig. Men det är ju väl att, så här, det som man kanske fasade lite för inför säsongen, det var väl just då att Malmö FF, när de åkte ur cupen, inte hade något Europaspel. Och då hoppades väl många på att de kanske får en liten tuff start. Att de inte är redo. Vilket det kanske var tendenser till i just Svenska cupen. Men så får de... De gör väl inga två klockrena insatser mot Kalmar och Kalmar BP. Kalmar är ganska bra tycker jag. De hade kunnat få poäng där. De hade kunnat ta poäng där. Absolut, men de är bra fortfarande. Ja. BP de är ju... Men det man känner med Malmö är ju att... De kommer ju bara bli bättre. Mm. Och nu har de fått med sig alla poäng. Mm. Och det är... Och bara fokus allsvenskan.
Ja, precis. Så, nej, de ser bra ut. De ser bra ut, tycker jag. Och Norrköping, ja men helt okej. Ändå insats. Det är tufft. Det var ju vissa skador och sådär. Så, men jag tycker att de visar ändå någonting. Att de kan ändå stå upp mot Malmö på ett bra sätt. Det stod 1-0 länge, va? Ja, det stod 1-0 länge. Ja, men de får tyvärr 1-0 emot sig lite tidigt. Alltså, eller hur? Att Malmö får hål på. Man behöver ju hålla stången längre än vad Norrköping gjorde. Det blir jobbigt att hamna i underläge. Ja. Men sen när det bara står 1-0 så lång tid så finns det såklart hopp. Men då har de ju spelare som att kunna slänga in Taoli i den typen av matchbilder. Det är ju inte dumt. Det var som jag säger, jag förstår verkligen Hugo Larsson, att han är en sån talang. Alltså, vilken spelförståelse. Hur han attackerar boll, hur han gör sig rättvänd hela tiden. Alltså, det är... Och hur han vill ha boll. Alltså det är inte... En ung spelare som kommer upp kan du tänka sig, ja, men lite blir, men han går ju runt och skäller på spelarna när han inte får bollen. Han ska ha den. Alltså, det är han som ska styra och ställa i det där laget. Och den mentaliteten tycker jag är... Det är väl MFF-mentaliteten, va? Ja, så kan vi säga. Men jag tycker det är häftigt att se, om man ser så tydligt även från tv-soffan, att hur han går in till match och hur han, hela hans utstrålning är att jag är en stjärna i det här laget. Den stora snackisen inför matchen, det var ju vem som spelade bredvid Hugo Larsson. Och det var ju Peña som har ju gått ut och erkänt då att han har åkt ratt onykter, som Henrik Rydström uttryckte sig. Fanns med från start alltså. Era tankar kring det? Jag hade inget... Det var en knepig situation alltså. Jag tyckte att när Rydström sen fick förklara efteråt så tyckte jag att han hade... Det kändes inte som att det var... Nej, jag har inte riktigt bestämt mig. Jag köpte bara det Rydström sa i ganska hög utsträckning. Fram till det hade jag också hånat och likat grejer på Twitter som skulle vara liksom, så här, som supportrar gör också. Ja. Där skulle det ju vara ett annat tonläge. Det var ju kul det med det här klippet när din vän Cassini snurrar upp honom och folk... han ramlar om kull, Peña. Det tycker jag. Den har ju till. Ja, precis. Verkligen. Det är ju en del av bandet. Det är ju helt rätt. Men liksom i det större om han ska spela eller inte, det kan jag inte svara på. Men jag tycker att det är ju skillnad på det här och... vissa andra övertramp man kan göra, om det är så att man kan ha det kan vara problematik liksom. Om det är så då är det väl bättre att stötta än att hänga kanske. Jag hörde kanske inte allt vad Rydström sa, men som jag tolkar det så här, vilket jag inte höll med om, är att han bara är fotbollstärn och han ska ta ut det bästa laget. Var det du syftade på? Nej, utan han mer tror men det är ett sätt att ta hand om en individ som har gjort bort sig också. Ja, att, så kan vi... Så uttryckte han väl mer att det här är vårt sätt att ta hand om det här. Och att vi har varit tydliga med vad som är fel. Men att vi har ett arbetsgivaransvar. Och då agerar de på det här sättet. Men det är också så här, en grov rattfylla. Är det en match avstängning? Då kan man ju lika gärna hävda att då borde han inte ta ut matchen efter heller. Nej. Alltså det är så, alltså alla har för tydlig bild. Han ska stängas av första matchen. Ja, det är ju bara, det är för att markera i så fall. Eller det är ju symbolpolitik i så fall. Vad som blir bäst för honom och för gruppen eller för samhället, det är ju någonting. Tänkte jag Martin Olsson för han kom sent till en träning. Ja. Men jag tycker ibland känns det som att Malmö la upp det som att det är ett motsatt förhållande från klubbhåll och Rydströmhåll. Att Rydström ansvarar bara för sportsligt. Han ska ta ut det bästa laget oavsett. Medan Malmö ansvarar mer för längre, eventuellt längre straff och så vidare, disciplinära åtgärder. Och det tycker jag är lite märkligt ändå. Jag tycker ändå att det kan inte bara vara en sportslig fråga för en tränare. Nej, i sådana här sammanhang. Och det var lite den bilden jag fick av hur Malmö löpte som allt sammantaget. Nej, men det är också en signal mot gruppen också att så här, nej, men du har faktiskt svikit du har svikit samhället gruppen som du är en del av, kanske att man då ska kliva åt sidan också även sportsligt. Ja. Även om det finns ett större straff att vänta, förmodar vi. Jag reagerade på det, jag lyssnade, jag tycker Rydström kommunicerade på ett bra sätt, men jag tyckte ändå att det var märkligt och faktiskt beklagligt att de startade man borde så nära inpå. Liksom, att det måste finnas någon form av känsla där, tycker jag, i det. Men 3 poäng till Malmö FF som donar på. Vi ska väl gå över till listan då. Så får vi ta AIK och deras fantastiska insats nere på Borås Arena. Efter det känner jag. För jag är spänd att höra
kring Robins lista efter en fin weekend. Första gången i London. Ja, alltså första gången på öarna. Det är därför jag är nästan lite nervös inför det här. För att folk har ju varit där tusentals gånger. Då kommer jag så här... Det finns något som heter Big Ben där borta. Ja, Madame Tussaud. Ja, de har ju döpt en klocka efter stand-up-klubben i Stockholm. Alltså det finns en massa grejer hemma. Ja. Nej, men nu ska vi bara plocka fram mina anteckningar. Var du på Madame Tussaud? Nej. Alltså, nej, men det får man inte gå. Nej, det är inte, nej, det är faktiskt... det är inte okej alltså. Jag tycker man ska gå på Madame Tussaud om det är de här dåliga. En grej du skulle göra. Va? Du står där med Brad Pitt. Ja, verkligen. Bam. Kolla hur lik han är. Kanske till och med skicka att du träffade honom i London. Jag tycker man ska gå på de dåliga Madame Tussauds. Googla om vart de sämsta i världen finns. Det är riktigt. Det är bara skyltdockor i princip. Yes, jag har tagit fram några höjdpunkter här då. Så här funkar det ju då. Jag var där. Varför är alltid Brad Pitt också? Som alla dyker upp. Jag vet inte. Det känns som det alltid. Ja, kör det. Så alla finns där också på. Ja, det gör jag. Gör det? Lätt att bli ut. Ja. Det finns på alla i hela världen. Ja. Så här funkar ju, ni känner till den här bilden på man evolution, när man går från apa till människa. Jajamän. Det är ju roligt, alkohol funkar ju tvärtom där. Mm. Man går ju åt andra hållet. Vi var ju där nere tillsammans med Brentfords officiella supporterklubb i Sverige. Jaha. Som faktiskt är den största utanför, i alla fall London. Är det sant? Ja, 70 pers är de, snart vi. Jag funderar på att gå med där. Ja. Är det ditt nya lag? Ja, men... De är inte gula, men... Nej, precis. Det kommer vara en process det här. Mm. Men väl på plats, säger det ju. Så var vi då på, en av de här officiella pubbarna innan. Det är också den pubben som... där Green Street Hooligans spelar in. Så var flera som, när jag lade upp bilder från den så var det flera som skickade er det där. Och det var det. Några hade då... Här såg det grillas innan. Det var så jävla härligt. Vad mysigt. Precis utanför bild till vänster, det syns ju inte då, så syns det två saker. Det ena som utbildar sig är att det liksom har smygit sig in fyra stycken väldigt, väldigt fulla Aston Villa-supportrar. De var inte vidriga, men de var fulla och liksom så här... Retiga, precis. Mm. Verkligen. Precis ovanför det där så är det en plaststol. Uppborrad kanske 5 meter upp, som är då ett, precis som vi har skylten här utanför, från den gamla arenan. Det är en snygg blinkning liksom till den gamla arenan. Vi sitter och käkar. Vi blir retade från de här supporterna. Och sen så pratar vi, och sen hör man bara BAM! Och då har de byggt någon cirkus brasiljaktorn där. Så en av dem har försökt sätta sig där uppe och sen landat med hela kroppen rakt ner i asfalt. Oj. Men det som är så bra med alkohol, tycker jag, det är alkoholromantiker, är att precis innan man når stadiet apa, så når man då stadiet ett barn. Ja. Och barn slår sig inte när de ramlar. Nej, precis. Så han var ju glad. Ja, jag är med. Det där tar han tag i imorgon. Ja, visst. Ja, hur högt var fallet? Ja, men det var ett... Alltså, nu sa jag 5 meter, men det var ju otänkbart att man skulle hoppa upp och nudda den. Det var jättehögt, liksom. Och rakt ner, alltså, som i Family Guy. Hela kroppen såg samtidigt. Så det var, det var en liten höjdpunkt. Ja, det förstår jag verkligen. Och rätt åt dem. Verkligen. Du jublade. Jo, men av andra anledningar. Ja. Av karma-anledningar. Ja. Men när det small, och du, såg du det? Nej, men man märker att det rör sig i vitögat. Ja. Så att, du vet den där känslan. Så det var jävla härligt. Skrattar du då, eller var det reaktionen? Jag antar det. Ja. Jag är inte bättre än så. Men folk ramlar. Jo, det är han också. Bara innan du går vidare, det här tycker jag är 50% av en fotbollsupplevelse. Ja. Kanske 70%. Alltså, allt som finns utanför och området. I synnerhet när man är ute och reser. Mm. Ja. Nej, men det är inte alltid man kan ta del av det här. Nej, precis, såklart. Mm. Och det här ser ju grymt ut. Ja, det är. Och jag har hört att Brentford, framförallt vid den gamla arenan, ligger ett fantastiskt område. Ja, ni är också. Det var, alltså, man går igenom de här fina... Alltså, jag ber som ursäkt för att jag berättar saker som typ alla tittare kanske redan vet. Nej, jag har varit där. Nej, men jag rekommenderar alla åkare. Det var väldigt, väldigt behagligt. Sen, det finns inget kul. Det var bara härligt då att det står ju 0-0 i paus. Mm. Och Brentford ligger på. Och det här är ju inget snack om att man hejar. Man är ju där. Ja, det är klart. Vi står ju i klacken liksom. Och sen så ser vi då i paus, man får bara dricka bärs i paus då. Så ser vi att... Vilken alkohol? Jag kan inte svara på det. Nej. Men kanske 3, Det är starkt. Ja, det är... Så ser vi då att det börjar, för det har varit mulet, så ser vi då hur solen börjar leta sig in mellan de här passagerna.
Och vi får också pling på att Martinez är skadad och Robin Olsen hoppar in. Ah. Då vet vi ju. Det här har vi ju. Ja, exakt. Som en liten öst. Han är ju sämst i klubblaget hela världen. Ja, verkligen. Och vi får se. Och bäst i landslaget. Ja, precis. Ja. Båda kan vara samtidigt. Det var så jävla fint när vi... Det var lite muligt sen, men gå in efter paus och veta att nu sitter den här... Den var inte... Ni satt väl kortsida, va? Exakt. Fick ni Olsen framför er? Nej, då fick vi fick Martinez. Vilket svin. Ja, alltså herregud vad han håller på. Han maskar ju från minut ett. Ja, han gör det, va. Ja. Helt i onödan. Nej, men så det är lite rörigt när vi bara kliver in till gassande sol sen efter. Underbart. Temperatur? Ja, men här mot arenan då är den uppe på 17-18 i alla fall. Jättetrevligt. Ja, det var jättemysigt. Mm. Sen då fotbollskopplingarna får man Hur skötte sig Olsen? Nej, det är retesvaj. Ja, vad det hängde spett. Ja, herregud. Man märker ju också att backlinjen sjunker ju ner direkt. Man litar inte på honom på en sekund. Skicka in en libro istället. Ja, men det är så tråkigt alltså. Han har inget självförtroende alls. Nej. Förutom under Janne. Ja, alltså det är verkligen. Spela bara där. Ja. Bättre för alla. Sen är det då, vi tar... Jag är övertygad om att Olsen får beskedet. Han blir inte glad. Nej. Att han ska in. Nej, jag kan ju inte det här. Nej. Nej, men här är precis som att jag är inte bättre än människa själv. Jag nådde också apstadiet i både fylla och här i bakishet då. En kompis till mig, han är en tävlingsmänniska och ser då på menyn när vi ska äta brunch dagen efter att det finns en sån här food challenge. Jaha. Känner du till det här? Nej. Nej, det är att om du äter upp det här på en begränsad tid, i alla fall 30 minuter, så bjuder vi på det du äter. Är det sant? Och så säger han så här, jag tar den här. Och då hon alltså, det kommer så här, från magmunnen kommer hennes chock. What? Mm. För det har inte någon beställt på väldigt länge då. Jag kan avläsa att skådespeleri är hyfsat. Hon var inte beredd på att han skulle bestämma food challenge. Han är en ganska liten man. Mm. Ja. Så här får vi se då när klockan drar igång. Jag vet, det är bara någonting, det ser så roligt ut den här maten. Ja, de klockar så där. Ja, precis. Åh, mm. Herregud alltså. Det värsta jag sett. Hur många gram? 3 kilo. 3 kilo. Och den är också så illa uppbyggd. För allt flyter ju neråt. Så det är bara en såg där nere verkligen. Och det var inte gott. För de som lyssnar då, så är det alltså en 3 kilos hamburgare. Ja. Som vi ser framför oss rörligt här nu då. Som din gode vän ska slakta här nu då. Ser inte pomfritten bredvid, men den är ju, badar ju i. Det är pomfrit också. Ja, visst. Mm. Och vad generöst, om jag tar upp den här på 30 minuter får man det till. Nej, men då bjuder på notan då. Okay. De hela notan? Nej, den här slipper. Ja, jag tänker, okej. Det var bara någonting så jävla järndött i det här benet som de har tryckt i som drinkpinne i hamburgaren också. Och bakfull, då är man ju inte... Man kan ju vara hungrig, men det är inte... Man är inte jättehungrig. Nej, han vill ju bara gå och lägga sig direkt. Ja, alltså. Jag tror att han fick kanske en, jag vet inte, 40-ondel. Ja, det var så. Ja, det var ju inte... Nej. Han är ju en tävlingsmänniska, men ingen superätare. Nej. Så det var ju bara uselt beslut. Ja, okej. Okay. Så det var i det lilla en härlig sekund. Sen då i... Det har vi inte rörligt på, men mycket kan man säga om Sverige. Vi har mycket att jobba på i det här landet. Men det går fan att få tag i en bar som visar internationell fotboll. Mm. Vi behöver inte leta med ekolod och vad heter det, kompass. Nej. Så är det ju i London. Och så är det ju i Prag. Och så är det i många länder. Att det är rättighetsskit som gör att det är svårt att visa. Liksom. Ja. Det är framförallt 3 matcherna där som inte får visas. Ja, men precis. Det här var ju på söndagen då som vi var ute. För på 3 matchen var vi ju på live då. Just det. Det blev ju inget problem. Sen då dagen efter när vi är på jakt så kliver vi in på en bar. Och då märker vi där inne att där är då det är någon form av punkbar. Mm-hmm. Och direkt så ser vi då att det är en man som har hamnat fruktansvärt fel. Han måste vara uppe och snöda på 90. Mm. En värdig man i rock. Som har precis beställt en Guinness som slår sig ner. Och det är riktigt hård punkmusik där inne. Och man märker att han är ju inte ämnad för det här. Nej. Och sen så, när vi kommer in där, då slår det om till en ny låt som är snäppet värre på alla plan. Det är högre och det är skrikigare och det är mindre musikaliskt än något jag har upplevt i hela mitt liv. Mm. Jag har tyvärr inte rörligt på det här. Nej. Men då, i samma vitöga, så möter jag den här mannen då, som ställer ifrån sig sin Guinness. Ja. Vänder sig mot bartendern, som han är sådär,
som punkare i tecknad film. Alltså du vet så här. Så här och nit. Så ser inte folk ut längre. Nej, det är verkligen han ser ut så. Ja. Och så ställer han från sig sin Guinness, den här 90-åringen. Mm. Och så är jag så här. Och det är inte en tand. Alltså det är helt tomt. Det är så jävla här. Alltså jag bara grina. För jag blev så jävla positivt överraskad. Jag trodde det var någon. Men så han uppskattade det. Ja, förmodligen. Ja. Ja. Han är där 9 dagar i veckan. Ja, fantastiskt. Jag blev så fruktansvärt glad att se det. Sen hittar vi då en sportbar. Samma polare lägger då ett bett på att vi 3-0 att Isak nästa målskytt, vad heter det, Romero gult kort och Kane mål, ja. I 56 gånger pengarna. Nej, men sluta. Mm. Och det här infaller ju då. Otroligt. Men han fick ju panik och cashade ut det i paus. Nej, vad till? 8 gånger pengar. Nej, vad svårt. Så det var ju lite smolk. Smolk. Ja, men det fanns några sån, ja. Det, var, det, är en, ja. Det är en galen trippel. Ja. Hur kom han ens på den? Nej, men, det men väldigt synd då att han inte höll. Får man fråga insats? Hunka. Ja, mm. Det ändå hade varit en trevlig tillskott. Det är nästan helg betalt. Ja, slut. Men, ja, det var mycket kul, annat kul ja, också. Jag men förstår det var ju de som ögonblicksbilder som jag tror jag kommer hålla sig kvar på. Ja, underbart sätt. Att du har spridit det vidare. Och att du fick ta del av Brentford Stadium då. Som ju är en Premier League-arena några år till. Så det är väl dit man ska åka då. För det är, annars åker ju oftast till de stora lagen. Ja. Det är kul att Sellers Park, Crystal Palace arena. Där ska ju vara den bästa stämningen, just, säger de. Just det. Det ska vara jäkligt bra tryck. Det får jag ändå säga. Det, vi blev det ju krossade av vi, Villa. Vi är där nu. Ja. Jo, men jag säger det i motgång. Ja. I förlust, då är jag gärna vi. Ja. Jag kommer ju inte säga att det var vi som gick upp. Nej. Men vi som stod och jublade. Vi jublade ju för lite. Ja. Så kan jag ju säga. Jag stod ju ändå på kortsidan liksom. Så där har vi lite att jobba på. Men bortasupportrarna är ju i regel alltid bättre. Mm. De kommer ju ett starkt följe som är, de är dedikerade och är där för att sjunga. På hemmaplan är det ju svagt. Ja. Nej, det fick jag fel lära mig den hårda vägen. Men det blir återbesök. Ja, det blir det, va? Ja, ja. Ja, men det känns som att vi måste nästan åka dit, va? Ja. Fotbollsmorgon. Det du gillar inte engelsk fotboll, men jo, jag gör det så bekant. Det gör jag ju. Ja. Mm. Sätter till Oler. Nej. Måste bara se mer. Jo, men det är ju, du har ju bara 24 timmar på dig. Så är det ju. Så är det ju. Alldeles strax ska ju Myggan kliva in här, men han är inte på plats ännu. Och nej. Då kan vi väl ta det som händer. Jag tror han tycker om 56 oddset. Ja, precis. Han stänger väl sällan bett, Myggan. Han tror ju alltid på det hela vägen in då. Precis. Men vi kan väl ta debaclet på för AIKs del då, på Borås Arena matchen då, som flyttades från söndag till måndag, från Finnvedsvallen som inte var i dugligt skick till Plasten nere i Borås. Så typ och, kan passa Värnamo på förhand också. Ja, jag vet inte vem som skulle, jo men absolut, de är ju spelskickliga. Ja. Och Kim Hellberg gick ut efter matchen och var besviken över att han inte fick några frågor om Värnamos insats, utan det bara handlade om AIK. Ja. Och det blir ju så. Det var presskonferensen där. Ja. Ja, vad förväntar man sig? Nej, det blir ju så klart amatörnivå på de där presskonferenserna. Mm. Men det där har ju du lite svårt för också, Fabbe, att man gör ju saker utifrån intresse. Och det är ju större intresse kring det ena laget än det andra. Jo, men absolut, jag pratar om frågor generellt. Som ja, men de kan vara svaga, det håller jag med om. Men Värnamo står ju för en, du har ju varit imponerad av, de har inte riktigt fått ut det, de har inte lyckats göra mål. Och det gjorde de ju till slut igår, de har ju bara gjort självmål tidigare. Och det var en riktig strut från Oskar Johansson, ja. Som bombar in den i bortre efter lite märkligt försvarsspel dessförinnan då. Ja. Men Värnamo är bra. Ja, de är jättebra. Det förvånar mig inte, jag tyckte jag såg det i fjol. Sen har de ju tappat några namn. Ja. Och det är väl, Antonsson saknas ju, för de gör ju lite för lite mål. Men det är ju fortfarande ett otroligt spelskickligt lag. Ja, verkligen. Och det är, då krävs ju lite de här individuella positionerna. För det är inte tydligt vem det ska göra målen med dem. Jag tror inte att de kommer ha någon som kommer springa iväg med målskyttet i år. Nej. Utan de kommer nog behöva sprida ut det lite. Och vissa spelare, nyför, har vi kanske inte riktigt levererat. Ademi Engvall och... Så där Selkovic har vi kanske inte... Alltså, han har kommit igång ännu. Mm. Poängproduktion. Tern har ju varit skadad här nu också. Ja, Oskar Johansson är ju en riktigt bra allsvenskspelare. Mm, och, men jag är jätteimponerad av Värnamo. Jag tycker de alltid gör bra match. Nej, inte alltid, men nästintill. Har en hög lägsta nivå och styr matcherna. Och jag är verkligen fascinerad över hur sättet Kim Hellberg får laget att spela på. Mm. Jag tycker att de spelar på ett riktigt imponerande sätt. Mm.
Det gör de. Sen är frågan hur vägvinnare det kan bli. Men ja, precis. Det är ju... De kommer hänga kvar av. Ja, ja. Det kan vi slå fast vid. Får vi se om motståndarna gör det då, AIK. Mm. Där är det ju som så att nu har det gått 4 matcher. Man står på 3 poäng och det är ju en väldigt svag start för Andreas Brännströms AIK. Och vad som är tydligt där, det tycker jag att man fortsätter att lyssna till efter matchen. Och det är ju att Andreas Brännström fortsätter att skicka syrliga passningar till en sportsliga ledning. Mm. Han uttalar sig så här: vi är ett av de långsammaste lagen i svensk elitfotboll. Mm. Och blickar man tillbaka lite drygt 1,5 månad sen så var ju AIKs dåvarande sportchef Manuel Lindberg, tidigare vd, klubbdirektör, materialare, assisterande tränare, maskott och allting. Mm. Han gick ut och sa att vi behöver genombrottsspelare, vi behöver lite snabba spelare. Det kom ju aldrig in någon. Och jag vet inte om en hade gjort någon skillnad. Men vi noterar på bänken igår då att där sitter Omar Faraj, Jimmy Durmas, Victor Fischer och John Guidetti. Så sitter väl den sistnämnda där av anledningen att han har varit skadad då, mot slutet. Ja, det är ju ingen supermycket speed. Det är ju ett fruktansvärt långsamt lag. Mm. Och det är ju ett haveri det AIK har sysslat med det senaste halvåret. AIK brukar ju ekonomiskt sett gå i lite perioder. Ibland har man pengar, ibland har man inte pengar. När man inte har pengar, då brukar man vara som bäst när det kommer till värvningar. Nu har man på nytt av pengar efter att ha varit duktig och sålt några talangfulla spelare. Och AIK kan ju inte hantera pengar. Och det som är frustrerande nu för AIKs del, det är ju att man slänger bort ett halvår. Nu är ju en sportchef på plats. Och jag är ganska övertygad om att han kommer kliva in redan från sommar och börja rensa upp. Och det är ju lite onödigt att behöva rensa upp när man hade möjligheten här under sommaren, eller under vintern, att ta in rätt spelare. Mm. Och det är möjligt att de här spelarna, nej men det är ju bra fotbollsspelare. Men det är ju tydligt att Andreas Brännström inte trivs med dem. Men där är ju ett problem vi har i svensk fotboll. Just vi pratade lite om det innan och Discovery pratade om det igår under sändningen mellan Malmö och Norrköping. Att när klubbar får in pengar av spelarförsäljningar så återinvesterar de det i mer etablerade spelare än återinvesterar på yngre förmågor. Till exempel akademin eller unga spelare utifrån. Och det är så tröttsamt att det fortsätter. För att det är många tveksamma värden att göra det här fönstret. Framförallt om man har fått in pengar som de har... Som du nämner. Mm. Så, och det är för dåligt. Mm. Och sen ska man inte... Jag tycker du är lite väl drastisk här med... Nej men, jag hör ju vad som sägs. Jag ser vilka som sitter på bänken. Och vilka som sitter på bänken. Ja. Jimmy Durmas då, Sebastian Larsson 2.0. Han startar ju på nytt på bänken. Kommer in i 80:e minuten. Och är det Brännström det är fel på som inte kan använda honom? Eller är det Durmas det är fel på som inte kan spela i Brännströms system? Det är ju någonting... Den där värvningen känns ju... Någon måste ju flytta på sig. Nej, men jag tycker mer att du konstaterar saker att vad AIK sysslar med det senaste halvåret och att mycket, mycket är dåligt att du redan har sett ett utfall här. Men det har gått 4 omgångar. Ja, man står på 3 poäng. Ja, jo. Du säger att det är redan kört. Det AIK vill ju vara med och utmana. Ja. Det är ju AIKs ambition. Sen kan du säga att du inte tycker det, men det är AIKs ambition att vara med och utmana. Och det har de ju satt sig i en position att det blir väldigt svårt att göra. Ja. Och det är ju också spelmässigt. Så är det ju väldigt långt innan det här laget sitter. Jag har inte ett skott på mål igår. Nej, det är ju... Nej, det är konstigt. Det är fruktansvärt svagt. Men ja. Durmas var väl en som du säger, Seb 2.0. Att han skulle tillföra rutin och sånt där. Mm. Angående du säger, vem skulle ha... Vad hade varit en lämplig satsning där? För man måste ju ändå... Det var ju väldigt lite rutin när Lustig och Seb lämnar. Det är ju... Har jag aldrig köpt att man måste ersätta Seb Larsson med en annan rutinerad spelare. För mig handlar det om att i en ny gruppkonstellation så kan du hitta ledare i truppen. Alltså som Bilal Hussein kan vara jätteledare till exempel. Det behöver inte vara att du måste värva den utifrån. Förstår du vad jag menar? Och Seb Larsson är ju Seb Larsson. Det går ju inte att ersätta. Jag har hört ganska många som har spelat med Jimmy Durmas. Rätt många som spelar med Jimmy Durmas. Och det är natt och dag med Sebastian Larsson. Jo. Alltså det är inte... Jimmy Durmas, alla håller honom väldigt högt. Otroligt trevlig kille och en jättefin fotbollskarriär. Mm. Men han är inte i närheten av Sebastian Larsson i att vara en ledare. Nej. Det är så att han har ju andra egenskaper. Men det är ingen som ska ersätta Sebastian Larsson. Nej, men Andreas Spencer har ju varit tydlig med att han vill få in erfarenhet. Men det stora problemet här är att vi har en tränare som har fått spelare som man inte vill ha. Det är ju det stora problemet. Det är ju där det har gått snett. Ja. Och nu är det ju bra då för AIK att de får in en sportchef som förhoppningsvis lirar med Andreas Brännström. Det vet vi ju inte ännu. Men blir det inte så, då kommer nog sportchefen
i det långa loppet att ta in en tränare som lirar med hans sätt att jobba. Men det kommer ju dröja. Alltså Andreas Benson sitter ju jättetryggt av den anledningen att det har stormat där uppe. Mm. Och att han måste få tid på sig att bygga upp något nytt med sin sportchef. Men skulle inte det funka, då flyttar ju Brännström på sig. Då kliver han av själv. Mm. Men det jag menar med just det här ledare, det blir ibland att etablera sanningar bland supporten. Mm. Ja, men bara för att en spelare har x antal landskamper och den här meritlistan eller den här Wikipedia-sidan, då är man per automatik en ledare. Men så funkar det ju inte. Nej. Så funkar ju inte fotbollen. Sen ska ju inte bara Manuel Lindberg ha skit också. Jag tycker ju att tidigare sportchef, ja men nu, snart upp ett år då med John Guidetti. Och att han fortfarande drar på sig skador, det har att göra med att han har suttit i en frysbox i 5 år. Och kanske inte skött sin träning. Och nu man ska alltid bedöma värvningar efter kontraktstidens slut. Och det är långt kvar. Ja. Det går ju att hämta grejer där. Men här och nu är han ett fiasko. Men man kan inte stå och falla med Guidetti heller. Nej, det går inte. Känns ju dumt. Men det är med pengarna man har lagt så det är ju nästan att man står och faller med honom. För att då ska ju vara en stjärna. Men jag såg matchen utan ljud. Och det var ju väldigt likt, alltså identiskt med Norrköping, tycker jag. Ja. Alltså, den var så tuggare. Och så kom matchen istället. Och jag kände precis samma problematik. Mm. Liksom. Men de här var så mycket sämre spelare. Så att det var väldigt realistiskt liksom. Mm. Nej, det är konstigt då att man måste ha ett derby för att kunna tända till och göra bra insats. Det är också problematiskt. Ja. Ja. Jag vet inte, men vi konstaterar att det är en bra match och så är det tredje jättedåliga matcher från AIKs sida. Ja, vi får se vad som händer med AIK. Det är långt tills fönstret öppnar, men viktig match mot Sirius då till helgen. Mm. Konstaterar vi. Mm. Fan, alltså det är... Det är många lag som är bra också. Det är svårt att se vilka ska man ta poäng mot. Liksom. Ja, så är det. Det är Göteborg som man får försöka baka på. Ja, kanske ett BP om vi har tur. Ja. Som vann igår då, 2-0. Som du sa. Ja. Ja, det var en av tre som satt i alla fall. Just det, ja. Linnér bänkad. Eller var han småskalad? Ja, men Filip Sid klev bra, klev in. 18 år. 18 år, från Lidingö. Ja. Mm. Jakob, men det är en målvaktsöre där. Nolla direkt. Ja. Vi är på bra. De gjorde ju en bra match mot Malmö på hemmaplan. De är ganska bra på Grimsta. De får mycket tid och utrymme att spela fotboll. Men de skickar ett jättesnyggt mål, Oskar Pettersson. Ja. Som dunkar in den. Ja, riktigt bra. Men han har ju sett bra ut och gjorde en jättesång i Superettan. Ja. Det är där en bra spelare. Norrköping vill ju ha honom, men han blir kvar i BP. Tror jag är bra att han är kvar där, eller hur? Mm. Även om han kanske fått speltid i Peking också. Precis. Vad tyckte du om Peking-matchen? Nej, jag tycker det var jättebra. Det var stor match. Vi kände sig som några stora. Ja. Peking är ju roligt att kolla på. Jag trodde inte alls där om dem. Grymma, grymma. Ja. Och sen sprang det iväg. Det var lite larv. Så siffrorna blev löjliga. Liksom. Men bra match. Och Malmö är jävligt stark. Alltså. Ja. Kul att se båda två. Sen BP glatt överraskad. Tyvärr underhållningen där i Borås var ju... dålig, alltså jag bytte. Det var också det deppiga när du flyttade en sån här match. Det att du får ju matchen ner. Ingen vill vara där. Jag började med ljud på AIK och det var liksom inte värt att sikta på manmatchen. Där var det ju liv och rörelse. Mm. Och så var ju BP rätt kul att se. Och så blev det 2-0 där. Så. Mm. Nej, men det var en kväll. Verkligen. Mm. Myggan har tagit sig in i studion. Jag har inte välkomnat dig. Men jag välkommen här. Jag var ju en aning sen kanske också. Så det är ju dags att leverera lite speltips. Fabbe. Klev in i din roll igår. Gick inte så bra. Men 1 av 3. Ja, jag gjorde mitt bästa. Och det var lite högre odds också totalt. Och det var ju den med högst odds som satt. Men du hade AIK och så hade du BP och vad hade du mer? Båda lagen mål, Malmö och Norrköping. Den är ju bra. Den hade jag trott på. Ja, men jag... ju närmare matchen vi kom så var jag mer så här... Malmö kan nog hålla nollan här. Ja, det där lägga tips långt innan är tufft för psyken. Men vi tar nya tag ikväll. Och Myggan har topptipset. Topptips. På min agenda här. En miljon extra i rundpotten ikväll. Ja, precis. Mm. Riktigt kul. Och det är ju Premier League har ju midweek. Mm. Vi finner ju 3 Premier League-matcher på kupongen. Och sen har vi lite spansk fotboll också. Och Championship. Som drar ihop sig. Yes. Mm. Och det finns även andelar idag. Jag gjorde ett andelsspel igår. Ja, vad roligt. Om vi går in och ryggar det. Men här tycker jag var en ganska bra rad att få ihop för de här. Inte så jättestor peng heller. Och ändå sitter man ju ganska med fem hela matcher. Mm. Martinez tillbaka i Aston Villa. Robin Olsen är klar. Det känns bra. Och därför tror jag de vinner mot Fulham. Mitrovic-avstängningen hänger fortfarande över dem. Även om de nu flyger fram Fulham så tror jag inte att de rår på The Mighty Villa. De har inte torskat sedan i januari eller något. Nästa spik, Wolverhampton-Crystal Palace. Lite av en chansning. Mm.
Men motivation slår klass hemma i Wolverhampton ruskigt starka. Mm. Och Palace, ja, nu är de ju klara. Jag tror att Roy kan vara nöjd med att avsluta det snyggt liksom. Sista spiken, Cádiz och Osasuna. Osasuna, lite mitt lag i Spanien. De överpresterar. Hur har det blivit det? Bara överpresterar, ja. Och de gör jättelite mål. Mm. De är enkla att följa. Det är 1-0 som gäller hemma, vinster hela tiden. Det gör det, jag tycker om det. Liksom, lag som konsekventa när de spelar. Ja. Då kan man ju bara hålla dem i handen. Absolut. Men här tar de en borta vinst som de behöver göra. För de vill upp och spela Europa-spel. De har en cupfinal också, Osasuna. Men det här tror jag ändå är en jättechans. Cádiz är klappusla. Och det är väl lite chansningen och det är väldigt bra procent på den. Så det tycker jag vi går också zon och spik och så hoppas vi på upsets i resten av matcherna. Just det. Mm. Mm. Och som vanligt då när vi tar oss ner i de lägre divisionerna egna så målar man på. Ja men exakt precis. Och jag har även en tanke på Burnley-spiken där. Det är derby mot Blackburn. Och de behöver ju vinna de resterande tre matcherna för att nå 100 poäng. Vilket jag tror att man vill göra efter den här säsongen. Mm. Det blir rätt snöpligt annars. Men det är ett derby. Jag tycker inte vi ska kladda runt för mycket. Utan 1-2 är rätt bra där. Ja. Och sen längst ner samma sak där. Det är också sån här sträckmatch som går upp. Barns har fortfarande en liten chans att ha direktplatserna. Ipswich också. Omöjligt ser hur det går. Mm. Så att hela är jätteskönt. Och sen Leeds-matchen där uppe kan vi ta också. Det är bara emellan. Att där tror jag det att där är en ångestpuck. Ja, verkligen. Och det kan bli mycket mål för mig. Mm. Mm. Ja, det blir det ju alltid. Det är ju mitt lag. Alltid när Leeds är med, då ska man... på överspel. Exakt. Och Leicester tog ju en livsviktig seger här senast. Får vi se vad det betyder. Exakt. Vad det betyder. Men den där måste Leeds vinna, tror jag. Jag tror Leeds måste vinna, annars är det helt kört. Eller hur? Annars är det godnatcho. Wolves just nu har 35% sträckat bara. Det är därför jag tog den också lite grann. Ja, där rensar ju bort rätt mycket folk. Ja, den är bra. Girona, Madrid där. Girona ligger på 5% tror jag. Oj. De kommer ju inte vinna såklart. Nej. Men det är kul att vara med. Real har väl checkat ut? Ja, de borde ha gjort det. Mm. Jag också. Men med det sagt så Girona är, för att vara ett sådär City Group-lag som är väldigt dåliga. Men, men som sagt, vi hoppas på upset. Ja. Och stor kosing. Verkligen så. Mm. Så det är bara att ta rygg då. Vi har väl en QR-kod kan vi jobba det. Nej, vi har inte det idag. Men man kan gå in på dob.ban/stryktipset. Så kan man ta del av det här andelsspelet. Och glöm inte att topptipset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgräns 18 år. Upplever man problem med sitt spelande så finns stödlinjen.se till lands. Du vill säga något? Nej. Nej, bra. Då gör vi som så att vi tar en kortare paus. Ja, men det gör du rätt i. Vi tar en kortare paus. Och när vi är tillbaka, då ringer vi upp Poja Ashbagi. Välkomna till världens kortaste gameshow med fotbollsfrågor om Europas toppligor. Idag en känslig fråga. Italienska ligan går en tredjedel av alla skott på mål i mål. Men vad finns i lådan? Bredd en tredjedels meter. Thomas. Gräsplätt från Parma vid Corva Nord. Thomas Brolin, det är helt rätt. För den som vet mest vinner mest. Vi måste också nämna att... Danny Rose, den för detta vänsterbacken i Tottenham, jobbade ju för Sky under den här matchen. Och ska vi börja med hans outfit? Den är ju... Lirar inte han längre alls, eller? Nej, det är det som är grejen. I paus så sa han i intervjun, eller han stod där och undrade varför, hur kan jag vara arbetslös, sa han. Ja, det jag är för jävligt fyndigt. Han jobbar väl som stins? Jag tycker han var ganska bra. Jag tycker han var... Men det fallet gick fort sen. Ja, om man kollade på den All or Nothing när Mourinho var där. Det var ju under tiden han skickade honom därifrån. Sen var han var ju bra under Pochettino, tyckte jag inte han... Nej, men det gick han var ju på nosa på en landslagsplats om inte han var där till och med. Fallet gick fort sen, får man säga. Men det är lite kul caption och det är också kul att right det är Gunnar Talk som har lagt upp den. Right, precis. Why is Danny Rose dressed like he's about to deliver bad news to Darth Vader? Ja, det var ju en bra koppling också. Läste jag inte ens. Lite coolt ändå. Jag tycker han ser, han ser cool. Jag tycker det är kavajen. Det är den stil jag själv skulle ha valt, men jag har också fegis. Så att någonstans kan men, man... Men är det ett bälte eller är det en detalj på... Jag tolkar det som ett bälte, men det kanske inte är. Det kanske inte är. Nej, för bältet någonstans skälper det rakt av, kan jag säga. Resten kan ju vara att han har en väldigt egen stil. Liksom. Ja.
Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon. Jag heter Jesper Hoffman. Jag sitter bredvid Stocksunds IFs chefstränare Fabian Ahlstrand. Bredvid honom har vi vanligtvis då. Han kommer här nu. Robin Berglund, komiker och sen spelexpert Myggan. Och vi har det väldigt trevligt här första timmen där vi har fått vädra våra åsikter, känslor. Nu ska vi börja intervjua lite olika intressanta personer från fotbollssverige och fotbollseuropa blir det ju. För vårt första samtal går ju hela vägen ner till Balkan, va? För det är nämligen som så, i söndags så säkrade Röda Stjärnan ligatiteln i den serbiska superligan med hela 6 omgångar kvar att spela. Huvudtränare är ju Milos Milojevic med förflutet i Hammarby och Malmö. Och vid sin sida har han ju Poja Asbaghi som ju senast var i Barnsley men har ett förflutet i IFK Göteborg. Och nu har vi med oss honom från Belgrad. Så vi säger god morgon och varmt välkommen till fotbollsmorgon, Poja. God morgon. Ha det med dig. Ja, lite lågt ljud är det. Men det knackar inte i alla fall. Går det att skruva upp ljudet lite så är vi tacksamma. Annars kan du testa att ta av hörlurarna så kanske det kan funka bättre bara med högtalaren. Ska vi se om det funkar bättre. Ja, lite det. Vad sa du? Nej, nu hör vi inget alls. Det försvann. Nej. Har du möjlighet att köra telefonen och gå in på länken via din telefon? Nej, inget ljud från Poja. Jag ser om han kan kliva in på telefonen på den där länken. Då tror jag att det kommer funka bättre. Båda gott nu när det frös. Kanske han bytte. Mm. Ja, vi hoppas på det. Starkt ändå med Röda Stjärnan, ligamästare. Ja, det är starka papper. Är det Partizan Belgrad som är tvåa eller? Fabbe? Kan du inte kolla upp det? Det vet du inte då? Jag vet att det har gått tungt i år. Ja. Jag tror inte de ligger tvåa. Partizan Belgrad är väl lite av en rival. Det var lite att ta i. Nej, men till Djurgården. Jag vet inte om Partizan kommer ihåg. Det hade jag koll på, att Röda Stjärnan och Partizan Belgrad är rivaler. Man ska vara ödmjuk med sig. Jag sa ju det, de ligger i två. Partizan fyra. Fyra. Nej, det var så. Ja. Nu skojar du, det var nära att halshugga mig där. Men jag tänkte till Djurgården så finns det ett litet agg där. Nu händer grejer. Nu ska vi se här. Tjena. Tjena. Ja, nu är det mycket bättre här. Nu är det ju toppen. Perfekt. God morgon på dig. God morgon. Hur är läget? Det är bra. Det är bra, hur mår ni själva? Ja, men det är alldeles bra. Utmärkt. Vi får ju prata fotboll och vi får prata tillsammans med dig. Du först och främst då, grattis till ligatiteln. Tack så jättemycket. Vilken otrolig säsong ni gör. Säkra alltså ligatiteln med 6 omgångar kvar. Vad är nyckeln bakom det här? Den absolut största nyckeln skulle jag nog säga att vi har en väldigt bra spelartrupp. Hur mycket cred jag skulle än vilja ge oss tränare och tränarstab, så är spelarna alltid det viktigaste. Och vi har bra spelare. Och är ju någonstans tillsammans med Partizan Belgrad inför varje år någon form av favorit i ligatiteln. Men att vi skulle avgöra ligan med 6 omgångar kvar och dessutom fortfarande vara obesegrade, det är däremot ingenting man ska ta för givet. Och det är vi nog väldigt stolt över, både i tränarstaben och bland spelarna, och någonting som vi vill bevara ända in i sista omgången också. Så även om det har avgjort så har vi just den biten att spela kvar för också. Det här kanske du inte har koll på, men när var det senast en klubb vann titeln som inte heter Röda Stjärnan eller Partizan? Jag vet inte när, men jag vet att Vojvodina, en klubb från Novi Sad, en stad som ligger 2 timmar härifrån, de har vunnit ligan. Men annars så är jag inte så säker på om det finns något fjärde lag faktiskt. Så har du 97, Viktor? Ja, 1997.
tydligen. Fick vi höra. Så det är ganska länge sedan, får man säga. Snart 30 år sedan då, som ett annat lag vann. Och det är ju som så att Röda Stjärnor, ni har ju vunnit de fem senaste säsongerna, men snacket inför säsongen då, var det att ni var solklara favoriter eller kändes det lite 50-50 med Partizan då? Jag vet inte, skulle jag säga kanske 60-40 eller 55-45 någonstans där. Förra året, om jag inte minns fel, så skildes det några, bara ett par poäng mellan lagen. Jag vet inte, det är väl vi som har, vi har varit väldigt, väldigt bra och ja, gjort bra resultat. Det har varit en kombination också, varit Partizan också i år. Har vi knäs helt enkelt i ligan. De gjorde det ganska bra i Conference League och kom en bit till slutspelet. Men när vi slog dem i derby tries i början av var det nu april eller om jag tänker för förra av mars, början av mars. Mm. Så tror jag att luften gick ur dem lite. Mm. Och nu är det ju inte ens säkert att de blir två eller tre bakom oss. Nu har vi ju derby mot dem imorgon och den lever ju på något sätt sitt eget liv. Så att, det är det som är så intressant här. Du kan möta vissa ultras eller de som står i brigatter som de kallar, och man kan träffa dem lite här och där, och de säger ju att liksom, det viktigaste är egentligen inte ens ligatiteln, det är att man bara vinner matcherna mot Partizan. Och nu har vi inte vunnit på deras arena på flera år, så att även om ligan har avgjorts, så känns det kul att ha någon form av inspirerande uppgift kvar framför oss. Ja, och det verkar inte ha varit något särskilt stort firande. För Milo sa ju det här i en intervju, att vi kan inte fira förrän den här matchen är spelad. Så det är fortfarande väldigt viktigt då. Imorgon antar jag att ni får åtminstone mer än poäng då. Ja, till och med skulle jag vilja säga vinna, i och med att vi känner att vi har verkligen slagläge just nu. Mm. Och dessutom har vi möjligheten med en vinst att verkligen peta ner Partizan från fjärde plats, som fortfarande ger Europa-kvalificering, till en femte plats som ger ingenting. Och det skulle ju glädja den här klubben jäkligt mycket, kan man säga. Hur, du som har fått uppleva några derbyn här, hur stora är de här mötena? Vilken inramning kan man förvänta sig imorgon? En exakt noll inramning imorgon, eftersom det blir helt tomma läktare. De möter Chukaritski, de som ligger tvåa just nu, och det hände någon incident, så att det blev tyvärr så att den här matchen blev påverkad på det sättet, så det blir inga fans på deras arena. Jag har däremot fått uppleva derby på hemmaplan, som jag nämnde då, för ungefär en och en halv månad sedan, och då det var helt fantastiskt. Det var ju någonting annat. Med allt ifrån tifo till stämning till spänning i luften. Det var en av de här sakerna man såg fram emot verkligen när man skulle komma hit och jobba också. För man har hört så mycket om Old Firm derbyt. Någonstans derbyt mellan Boca och River. Och sen nog det här derbyt, de tre derbyna man hört mest om. Och den infriade alla förväntningar, och det är såklart extra kul när vi fick vinna den också. Men var det inga bortasupportrar eller? Jo, den matchen var okay. Det här när incidenten med Chukaritska hände efter. Ja, men det får vara bortasupportrar mellan Partizan och Röda Stjärnan. Jag hade för mig att det var... Partizan hade en del. Sen som jag förstår det, så kanske bortaföljet på... hos dem har varit större förut. Det finns en stor del av deras ledande liksom falang som sitter inne i fängelse just nu, helt enkelt. Så att de kan inte alltid närvara. Nej. Vad har varit största utmaningen för er då? När Partizan blir avhängda, är det svårt, har det varit svårt att motivera truppen? Eller vad har ni stött på för hinder på vägen? Jag tror att någonstans därefter att vi vann derbyt, för att det var ju ändå ganska jämnt. Fram tills derbyt så var det absolut inte avgjort på något sätt, även om vi var favoriter. Då var det bara minst 5 eller 8 poäng som skiljer mellan lagen. Och sen efter det, när vi vinner den, så är det såklart att det någonstans, även om man ska säga att det är aldrig klart förrän det är klart, så kändes det som att det på något sätt var klart. Och det finns en del äldre spelare här såklart som efter det inte får riktigt samma sug på liksom träningar och sådär, utan att ha dålig attityd. Mm. Och då handlar det mer nästan om arbetet, om att se till att ha
bra träningar som får dem motiverade än andra grejer. Och dessutom kanske då försöka slussa in fler och fler unga spelare som ändå känner att de har mer och vill bevisa. Du jobbar ju som assisterande då till Milos Milojevic, som många har minst från tiden i Malmö FF och även Mjällby. Men du har ju tidigare varit huvudtränare i dina olika uppdrag, Barnsley och IFK Göteborg och U21 landslaget. Hur ser du på rollen att vara assisterande? Trivs du den rollen? Jag tror att det handlar väldigt mycket om vem man jobbar med och man vad får för uppgift. Jag känner ju att jag till exempel här har ett bra samarbete med Milos och det är det som han vill ha utav mig. Att komplettera honom med, det är ju saker som jag känner att jag kan vara ganska nyttig i och saker som jag själv säkert skulle ha tagit tag i själv om jag hade varit huvudtränare i en klubb. Så att jag tror att det är liksom, det handlar om att man har ett bra samarbete. Men det är klart att någonstans innerst inne så känner jag att jag liksom fortfarande är en huvudtränare och att man börjar få mer och mer sug över att träna ett lag igen. Även om det här året har varit fantastiskt roligt och lärorikt och jättekul att jobba med Milos. Nu har du varit ute ett tag i Europa. Vad är du främst har lärt dig under åren utomlands? Och kanske ja, i England och i Serbien. Vad olika delar har du lärt dig? Eller vilka? Alltså det kan ju vara allt ifrån att man samlar en hel del inspiration vad det gäller den sportsliga biten och fotbollsbiten. Hur, jag menar, Championship i sig är en väldigt speciell liga. I sättet som, jag menar, av 23 fotbollslag så bedriver kanske 18 av deras fotbollslag en fotboll på väldigt liknande sätt och de är extremt duktiga på det och det finns saker där som de gör som är otroligt intressanta att lära sig utav också, även om det kanske inte har varit någon fotboll som jag alltid har själv liksom utövat på något sätt. Och sen finns det liksom helt totala motpoler i den ligan med lag som Swansea som ja, men står för exakt det motsatta. Så att få uppleva de kontrasterna i en och samma liga, det var jäkligt lärorikt. Och sen att komma hit till den serbiska ligan, här handlar det ju mycket om att också lära sig kulturen och kulturskillnaderna som finns framförallt. Jag menar, hur hanterar en spelartrupp? Du kan liksom inte hantera spelarna i Röda Stjärnan på samma sätt som du hanterar spelarna i U21-landslaget eller i IFK Göteborg. Vad är skillnaden? Här så finns det stjärnor som är stjärnor och som har varit stjärnor ett bra tag. Och som kanske om liksom någonstans också blir skyddade liksom av fans och av till och med högre upp i styrelsen här. Där du som tränare kan hamna i mellanhand. Och du måste vara jäkligt skicklig på att kunna hantera den biten. Jag tror att om du tränar för ett allsvensk lag så självklart finns det någon allsvensk stjärna och sådär. Men du får jäkligt mycket mandat uppifrån att göra exakt vad du vill. Vad det gäller speltid eller om du skulle behöva bestraffas eller vad som helst. Men här är det nog inte lika enkelt, framförallt då för Milos som är huvudtränare. Och han sköter ju den biten tycker jag är väldigt, väldigt bra. Det tror jag svarar också på den frågan som var liksom den största skillnaden för mig att vara assisterande huvudtränare. Det jag har kunnat koncentrera mig väldigt mycket på det sportsliga, på förberedelser inför träning och att liksom jobba med spelare. Milos får ju, som huvudtränare får, han får jobba med hela den här apparaten, att hantera en styrelse, media, med alla de förväntningar och liksom hålla en spelartrupp som är väldigt, väldigt stor, nöjd, vilket han gör väldigt, väldigt bra, som jag är väldigt, väldigt imponerad av hur han sköter det. Och den biten behöver inte jag vara lika involverad i. Och då kan jag ju koncentrera mig mer på fotboll. Och få tid över också att liksom reflektera över fotboll. Titta på fotboll på ett sätt som jag vet att man inte hinner göra som tränare. För,
för fotbollslag, eller framförallt för storlag, där du bara är uppe i ditt egna. Jag har haft tid för, liksom, att titta på andra matcher och haft Skype-möten med många tränare runt om i världen. Och det har också varit jäkligt nyttigt för mig. Och det vet jag att Milos är omöjligt för honom att ha tid för. Mm. Hur trivs du i Belgrad då? Nej, men det har varit en härlig... det är en ganska varm stad. Jag tror att man har kanske en del för... Eller jag, liksom många andra, kan vara lite... Innan man kommer hit och kan känna så här, hur skulle bemötandet vara här? Det skulle kännas som att det skulle vara ett ganska tufft klimat kanske på något sätt. Men jag har trivts bra. Det är ju liksom öst på något sätt, men hur ska man förklara det? Det finns ju den här östdelen, men det finns ju också den här delen av Serbien som en gång i tiden har tillhört Osmanska riket. Och liksom ganska nära, det finns delar som också påminner mig om Mellanöstern som jag ändå också har rötter i. Så där har jag ändå känt att jag har kommit in i det bra sätt. Och det har också liksom varit en ganska skön grej att känna att man har kunnat få en bra relation till en spelartrupp som är fullt av serber. Liksom. Och sen några såklart afrikaner som vi har i truppen. Som man inte ska ta för givet liksom på förhand när man kommer hit. För det kan uppstå en kulturkrock och det kan vara svårt att få den här relationen som jag ändå känner att jag har fått. Du pratar om truppen här som en av de framgångsfaktorerna såklart. Vem ska man hålla koll på? Vem kommer att spela i Europas toppklubbar om 1,5 år? Alltså, jag skulle vilja säga att de bästa... Det finns ju några lovande spelare, men alltså jag tror att det är mer så här att de bästa spelarna i vårt lag, de är lite äldre och de skulle kunna vara i, några av dem skulle kunna spela i Premier League, men jag tror också att de är här i Röda Stjärnorna av en anledning. Mm. För att här kan de vara kungar, man tjänar ändå relativt bra, även om de kanske inte tjänar de här topplönerna i Premier League. Men jag tror att det inte kan behöva ställas samma krav på dem i liksom vardagen och så vidare, och att de ändå kan leva det här sköna livet i Belgrad, och det gör att de kanske, ja, men de är lite bekväma och är kvar här, men det tar inte bort deras talang som fotbollsspelare som är otroligt hög. Vi har mittfältare Kanga som till exempel, tycker jag, är från Gabon, en otroligt bra central mittfältare som jag tror skulle säkert kunna göra det bra i Premier League, men som har kanske stannat här av just de anledningar jag nämnde. Mm. Du öppnade upp för att du kanske vill ta dig an ett huvudtränaruppdrag då. När tror vi att vi kan få se Poja vara just huvudtränare i en klubb här framöver? Oj, det är så svårt att säga, för att men dels den här biten att jag har sagt att jag ska ta ett år i taget. Jag ska på här till säsongens slut. Jag och Milos har en öppen dialog. Vi vet att vi trivs med varann. Och det kan lika gärna vara så att vi säger att vi fortsätter och vill jobba ett år till med varandra. Men han vet också om mina ambitioner och där har inte varit några konstigheter. Så att det är svårt för en fotbollstränare att liksom... sitta och säga på förhand att om 4 månader så ska jag träna det laget. För så funkar inte branschen, utan det handlar om vart kommer det eventuellt finnas en öppning. Och kommer den öppningen passa mig lika bra som jag passar dem. För det kommer nog vara viktigast för mig. Att jag känner att det är ett projekt som verkligen är kompatibelt med mig. Skulle Allsvenskan kunna vara en tänkbar destination? Ja. Mm. Du, följer Allsvenskan någonting? Ja. Ja, vad säger du om IFK Göteborgs start? Jag tycker ändå att de har haft ett ganska tufft spelschema om man tittar på spelschemat. Malmö hemma, Djurgården borta och till och med Kalmar borta. Det är inte matcher som man genom åren brukar ta 3 poängarna i. Så att jag tycker man nog ska avvakta och det kommer väl några lite enklare matcher innan man bedömer IFK. Jag är ganska säker på att de kan vända den där trenden ganska snart. Men är du förvånad över att klubben fortfarande befinner sig i den situationen som du nästan också befann dig när du var där? Nej, så förvånad och förvånad. Jag tror väl, alltså... Det finns ju många blåvita fans som kan höra av sig, och min känsla blir ju någonstans att
att om det är någonting som du gör så kanske är att det ger lite perspektiv över min tid i Blåvitt också. Mm. För att man ska komma ihåg det, att till det Blåvitt som jag kom åren innan så var Blåvitt tippade i toppen av Allsvenskan. Och det finns ju ändå en anledning till att en 32-årig på Jasper får ta över IFK Göteborg. Det, för att då, det var ett IFK Göteborg som helt plötsligt, faktiskt ett av de här åren, också tippade sist i Allsvenskan. Och sen efter att jag lämnar så blev det en ny satsning igen. Och ett nytt Real Blåvitt med Hamsik och Berg och sådär. Och då tänkte väl alla att liksom, då ska man hamna i toppen igen, och då så blir det inte det. Så om det är någonting jag kanske bara känt, så är det väl att man har väl kanske någonstans förstått att de insatserna som vi gjorde under de åren jag var där inte var, kanske var liksom, det kanske inte var de så dåligt egentligen som folk egentligen tänker. Om man tippar sist i en liga och lyckas hålla sig kvar, så är det en bedrift i många andra lag, men inte när du är ett storlag. Och med facit an så blev det ju liksom med sjunde platsen där, är ju fortfarande den bästa placeringen som klubben har haft de senaste 7-8 åren, och cuptiteln också. Den enda titeln under den här tiden. Så att det har jag väl fått känna från supportrar. Det fick jag känna när jag lämnade, men kanske ännu mer nu när man märker att resultatet direkt inte har blivit bättre. Men jag är samtidigt helt övertygad om att det kommer vända, för det viktigaste inom fotboll. Och jag menar, det var ju svaret på din fråga också om Röda Stjärnan och varför vi vinner. Det är ju liksom pengar. Och vi är ju rikaste klubben här i Serbien. Och om det finns någonting i IFK Göteborg också för att vända det här, så är det ju pengar. Som jag vet att man har mer av nu än tidigare, och som gör att man under sommaren också bara kan fortsätta satsa och köpa in bra spelare. Och det är ganska övertygad om att den sportsliga ledningen kommer hitta bra vägar, och det finns bra spelare i den där truppen som jag själv tidigare har haft, som jag vet har bra karaktär. Så att jag är inte ett dugg orolig för Blåvitt. Nej, bra. Jätteintressant att höra dina tankar kring det, men framförallt då ditt år som har varit väldigt framgångsrikt då i Röda Stjärnan. Så vi säger som så att vi tackar dig, Poja, jättekul att ha dig med, och så hoppas vi att vi får återkomma. Får vi se i vilken klubb då det blir nästa år. Ja, ja, kul att höras. Ta hand om er. Lycka till i derbyt. Hej, hej. Kul bara det han sa om spelare som högt i hierarkin. Ja. Andreas Brännström hade ju Marco Livaja i Hajduk Split, som startade ju för Kroatien under VM några matcher. Att så här, han rör man inte. Han får göra vad han vill. Just det. Han är stjärnan. Jag undrar om det kan hämma landslaget lite grann, att man är lite för bekvämt hemma. Alltså. Ja. Skulle du kunna göra? Ja. Det skulle kunna göra. Absolut, ja. Det är inte lätt att hantera en sån där grupp över några veckor. Nej. Men ja. Kroatien har ändå gjort det ganska okej. Okay. Hörrni, vi ringer vidare. Ja. Vi var inne på Göteborg. Och nu ska vi ringa ner till Göteborg. Men till en annan klubb då. Nämligen BK Häppen. BK Häcken heter de. I förrgår körde nämligen Häcken över Sirius på Studenternas i Uppsala. Slutresultatet skrevs till 1-4. Och en av målskyttarna hette Oskar Uddenäs. Det innebar att en 258 dagars måltorka i ligaspelet äntligen är slut då för rytten. Det måste kännas ganska skönt, va, Oskar? Ja, det är skönt. Det är skönt. Ja. God morgon på dig, måste jag ju också börja med att säga. Berätta om matchen här då, senast mot Sirius. Nej, jag tyckte ju själv tycker det är så skönt att man får spela. Men för laget så var det väl en stabil, och vi spelar på så som vi spelar. Och vi är starka och skapar mycket chanser och ja, gör mycket mål. Så det är väl det. Just det här med att du får spela igen då, för du anslöt ju till Häcken förra året från Värnamo och fick ju en pangstart verkligen, gjorde en otrolig vår. Jag minns mycket väl debuten, allsvenska debuten mot AIK där du gjorde det väldigt, väldigt bra. Sen lite tuffare då och tappat lite, du har tappat din plats i laget. Hur tufft har det varit, tycker du? Alltså, tuff. Det är klart det är tråkigt, men det är väl någonting man får lära sig av, och det är tråkigt ju, men alltså det är väl bara att acceptera det och försöka gå vidare och kämpa på träningar och på matcher.
Mm. Hur mycket lättare är det att handskas med en sån situation när det går så pass bra för laget som den gör? Ja, alltså det är klart det är så. Det finns ju inget jag kan störa mig på. Liksom. När mina konkurrenter gör det så bra så är det väl svårt. Hattrick var det bort. Ja. Mm. Då är det väl svårt för mig liksom. Ja. Ja, jag förstår det. Det är ganska tuff konkurrens där. Ja, man säga. Det är ett par riktigt bra spelare. Vad har Per Mathias sagt till dig då under den här tiden när du har varit utanför startelvan? Nej, alltså egentligen inte jättemycket. Det är väl mer bara att man ska fortsätta kämpa på och så kommer chansen. Och när chansen kommer så ska man vara redo och försöka hjälpa laget. Hur känns formen? Det såg ju bra ut här mot Sirius, men hur känner du dig formmässigt just nu? Det är väl klart man hittar formen lättare genom att spela, men jag kände mig ändå hyfsat stark mot Sirius. Sen nu några dagar efter kanske man kan känna det. Jag har inte spelat 90 minuter på, jag vet inte, ett halvår kanske. Så, ja. Jag tittade på matchen och det var ju kul för att jag tycker inte Sirius gör en dålig match på något sätt, men när ni spelar som ni gör så är ni liksom ett, två nummer för stort för Sirius. Är det så ni känner också när ni går in till match att gör ni bara ert så är ni så otroligt starka, då är det väldigt få lag som kan ro på er. Det är väl, vi snackar mycket om att vi ska vara på plats och sprida energi till varandra i framförallt i pressspelet och hur vi vinner tillbaka bollen. Och sen så vet vi att om vi gör de grejerna så har vi stor chans att vinna matchen. Mm. Vad tänker du framåt här då, kring säsongen? Fabbe, han sa tidigare i dagens program att det står mellan två lag. Malmö FF och BK Häcken. Håller du med honom? Det är väl svårt att säga, men... Absolut, vi är bra, Malmö är bra. Det finns många andra bra lag, så det är väl tidigt på säsongen, så det är svårt att säga. Mm. Men när det är sån tuff konkurrens kring platserna där uppe då, som ni har, så måste det kännas ganska skönt också att det ska spelas Europaspel. Tätt med matcher här i sommar och förhoppningsvis även i höst då, om ni tar det vidare till gruppspel. Är det någonting du har med dig i bakhuvudet att det bör bli ganska mycket speltid här i under säsongen? Det är väl någonting som alla har med sig och det är väl därför vi har en så stor trupp också. Jag tror det är många som har det bak fram emot det och så vidare. 7+2 på 28 matcher, visserligen några inhopp där. Det tycker jag är riktigt starka papper en debutsäsong. Har du satt upp något nytt mål för den här säsongen? Mitt mål är att göra fler poäng än vad jag gjorde förra året, så får vi se. Gör han det? Det tror jag. Ja. Det tror jag att det är ett nytt vad? Du gör färre. Jag var delakt. Nästa omgång då så ställs du mot din gamla klubb, IFK Värnamo. Hur känns det att möta sitt gamla lag? Jag mötte dem två gånger förra året. Då var det kanske lite mer speciellt. Nu känns det väl... Det är klart det är lite speciellt, men det känns lite mer som en vanlig match i år. Vem har du kontakt med i laget? Är det någon speciell person som du kommer att ställas mot? Ja, jag har Viktor Larsson som är från, han är från Malmö också, så vi har ju spelat med varandra, inte bara i Värnamo. Är inte det din kant? Är inte han på vänsterbacken? Nej. Eller? Nej, mittback? Nej, han var högerback igår, men han spelar väl allt möjligt tror jag. Ja, jag förstår. Mm. Hur många mål har du gjort som mest i en match i hela ditt liv? Ja. Ja. Myggan. Det är väl 3 mot Helsingborg tror jag. Ja. Men du får räkna som barn också. Har du gjort 20 någon gång liksom? Barn? Ja, då har jag gjort många. Kanske 7-8. Ja. Starka papper. Vad är ditt rekord, Robin? 3+1. Jag hade självmål och ett hat-trick en gång. Aha, okay. Ja, okej. Det är stort. Om det gills så är jag väl 4. Ja. Ja, det är bra. Då är det inte assist utan då är det självmål. Mina hela. Ja, men vad bra, Oskar. Kul att få prata med dig denna tisdagsmorgon. Och framförallt då, lycka till här nu mot Värnamo i nästa omgång. Och med hela säsongen såklart. Där det väntar allsvensk toppstid och förhoppningsvis då europeisk gruppspel. Yes, ja, tack så mycket. Ha det bra. Ha det bra, Oskar. Hej.
Ja, du var ju väldigt förtjust i Oscar liksom redan innan fjolårssäsongen. När Värmland ja, blev... Värmland Cup. Ja, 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 det är grymt. Mm. Fortfarande väldigt bra spelare, men det är ju så här, det är ju... Ja, vem ska man flytta på? Ja, men jag tänker, det... när han kom till Häcken så trodde man inte att de drygt ett år senare skulle vara så bra som de var. Men de har ju en otrolig bredd och spets där uppe. Så... Och han kom in här och gör en väldigt bra match. Mm. LOL. Verkligen. Vet du om det? Spelare? Ja. Nej. Lars Odén. Lars Odén Larsson. Ja. Ja. Han det kallar honom LOL. För LOL. Det borde jag kunna träffa ut på sikt. Ja. Lite kul. Hörrni, vi ringer vidare. Det gör vi. Och den här gästen har vi faktiskt inte avslöjat ännu. Men det är dagens viktigaste gäst, yeah. anser jag. Mm. För det är som så nämligen att i lördags så publicerade MFF-supporten och pappan Anders Lundgren ut en tweet gällande sin dotter Millie. Mm. Tweeten vittnade om den mobbning och utfrysning som dottern genomgår i skolan. Under maj månad genomförs även den sedvanliga majblommeförsäljningen och en oskriven tävling startades i Millies klass. Drömmen om att få delta och bidra på bästa sätt väcktes hos pappa Anders och dottern Millie, hos de två då, Anders och Millie. Och efter tweeten då, där Anders berättade, det var väldigt, jag vet inte om ni har tagit del av det, men en hjärtskärande tweet. Efter den här tweeten då, där man gick ut med sin majblommeförsäljning, så har man nu, vi ska höra med Anders hur mycket man har kommit upp i, men 300 000 kronor är det vi har nått. Det här har fått väldigt stort genomslag. Jag vet att Pontus Jansson, Brentford, snart Malmö FF, har skänkt en slant och även spridit det här ordet vidare. Och såklart då, med oss denna morgon så har vi Anders som ska få berätta mer om det här initiativet och hur det går. Vi säger god morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon. God morgon, tack så mycket. Ja, berätta lite om din tweet och reaktionerna kring den så här några dagar efteråt. Ja, det är fortfarande lite... stökigt och rörigt. Det var ju absolut ingenting som jag hade räknat med. Nej. Så att ja, det börjar väl landa lite. Gör det. Mm. Extremt mycket uppbackning och kommentarer. Och, ja, fotbollsfärg är fantastiskt. För att inte glömma alla andra människor också som inte är intresserade av fotboll som också har hört av sig. Det är helt sjukt. Ja. När kände du liksom att det var dags att författa den här tweeten? Hur gick dina tankar? Alltså det var ju absolut ingenting jag hade gått och tänkt på överhuvudtaget. Nej. Utan det var en spontan tanke som kom upp. Jag skrev det i samma sekund som den kom upp. Mm. Och det var ju till och med så att jag sekunderna efter tänkte nej, den där raderar jag. Ska inte sitta här och vara sentimental liksom. Men ja, klockan var sent på kvällen så att jag gick och la mig. Ja. Och tänkte inte så mycket mer på det. Jag blev mer förvånad när jag vaknade på morgonen. Jag var helt bombad. Mm. Så att... ja, det. Fantastiskt fin. Självklar respons kan tyckas. Men otroligt fint hur alla har gått samman. Och jag vill ju givetvis höra kring Millie också. Hur har hon reagerat på den här uppståndelsen? Har hon förstått hur stort det här har blivit? Jag tror inte riktigt. Hon hör ju vad jag säger. Ja. Jag försöker hålla henne så långt borta ifrån detta som möjligt. Just för att ja, men det finns många elaka människor där ute också. Tyvärr. Ja. Som tur är så är kanske 99% kärleksfulla och goda. Men det är ju inte hennes del att ta ansvar för vad jag gjorde. Nej. Men hon är oerhört tacksam. Hon har gråtit mycket av glädje. När jag väckte henne i morse så sa hon: pappa, de där pengarna jag kommer att tjäna, det var ju ingenting vi hade tänkt oss. Så kan vi inte också skänka pengar? Så sa jag, det är ju en självklarhet. Så hon går och grunnar på nu vart vi ska lägga våra bidrag. Men jag hoppas också att ni passar på och köper något fint också. Det blir väl lite pengar över till att köpa den där cykeln som jag förstod att hon har önskat sig. Ja, men det har ju varit ett tjat såklart på den cykeln länge. Så att, den ska hon nämnde. Ja, den ska hon absolut ta. Hur har
klass, jag vet inte om jag vill säga kamraterna, men hur har klassen reagerat då på den här uppståndelsen? Har de tagit del av det? Ja, nej, men såklart så har det ju kommit lite frågor, och jag vill inte i media fokusera på egentligen på det jag har skrivit, utan eftersom att tanken från början inte var fokus på Millie eller vad hon har upplevt, utan fokus har ju hela tiden varit att belysa Maj Blomman och få folk att bidra till att utsatta barn ska få det bättre. Så vi har valt att slå bort allt sånt där. Och bara glädjas åt att det finns vänliga människor. Liksom. Ja, det är fantastiskt. Men jag hoppas att när det här är avslutat så ska ni stolt visa upp de övriga vad Millie har lyckats dra in här under de senaste dagarna. Och som sagt då, Maj Blom, försäljningen, en del av det ska ju barnen själv få ta del av, och det är det Millie då vill skänka vidare här då. Och vi skickar upp länk här då, på för alla som kollar på YouTube, så är det majblomman.shop/millie-29. Vi kommer sprida vidare det även i våra sociala mediekanaler då, så att man kan vara med och skänka. Hur länge pågår den här försäljningen, Anders? 3 maj vill jag minnas, det är sista dagen. Ja, jättebra. Då finns det fortfarande tid kvar att samla ihop ytterligare då. Lärning idag för alla som känner. Ja, men exakt. Det är bra tillfälle. Vart går pengarna? Maj Blomman pengarna. Vad jag har kunnat läsa mig till på Maj Blommans sida, så går ju pengarna till utsatta barn såklart. Ja. Men framför Först och främst så går du till den kommunen där försäljaren bor. Ja. Sen tror jag väl att det är väl en del juridik i det här också. Och det är väl aldrig någon som har kunnat räkna med att det skulle gå så här bra, varken för mig eller den andra pojken som har sålt för väldigt mycket, som också cirkulerar i media. Just det. Vi tillsammans har väl slagit all time records liksom. Ja. För att det är väl, jag får väl utse någon som tar tag i detta efter. Mycket bra. Du får passa på att klappa dig själv på axeln lite också. Det är mycket av de pengar som inte hade kommit in annars. Ja, man försöker tänka sig också att det är för en god gärning alltihopa. Och jag vill passa på att tacka alla supportrar i landet, även de som man normalt sett inte hade pratat med. Som har hört av sig och vill träffas och vill gratulera och vill skänka och så vidare. Det har varit inte bara fotbollssverige utan även hockey, bandy, alla elitidrotter. Stora profiler som har hört av sig och så vidare. Så det är riktigt stort. Riktigt stort. Det är vid den här typen av initiativ och händelser som den enade supporterkraften ofta går samman. Och då det brukar vara väldigt fint så. Du, vi får väl avsluta med lite fotboll också, för där är det ju väldigt glatt då i dina led. Vilken start på säsongen. Jag tog del av koppen där. Malmö FF är tillbaka på vinnarspåret. Vad säger du om säsongsinledningen? Nej, men det var väl inte oväntat. Nej, det brukar låta så. Fabbe här. Om man tittar på årets resultat så... De tre första matcherna har ju varit på gränsen precis som förra året. Skillnaden i år är väl att förra året förlorade vi de matcherna med 1-0. I år vinner vi dem med 1-0 istället. Så att, det är väl bra. Ja, det är väldigt bra. Inte lika bra som insamlingen, men en bra start. Det får vi ändå kan säga. Kan få allt. Nej, man kan inte få allt. Även om poängmässigt är det svårt att få man kan mer få allt. Än så. Ja, man kan tydligen få allt. Ja, nu vill vi inte prata mer om det, utan vi konstaterar att Malmö FF har fått en smakstart. Liksom du och Mille då, i er insamling eller i er försäljning då, av majblommor. Och du får gärna visa upp det här klippet till Mille efterhand då, när hon kommer hem från skolan och vi står bakom dig, hela fotbollsmorgon, hela fotbollssverige står bakom dig Millie i din kamp, och vi stöttar givetvis försäljningen av dina majblommor. Tack så mycket, tack alla. Stort tack Anders för att du ville vara med denna morgon, och lycka till nu och hälsa hela familjen. Tack, det ska jag göra.
Tack, hej. Ta hand om dig. Ha det bra. Ja, fint. Ja, verkligen. Mm. Inget kul att höra vad som ligger bakom. Nej. Men förhoppningsvis så går det här åt rätt håll. Och man vill ju bara se de där klasskamraterna tystas. Mm. Efter att Millie har sålt in en halv miljon. Någon revival på Majblommor. Ja, verkligen. Ja, vad händer där? Ja, oväntat. Det är verkligen. Pang, sa det bara. Det är Majblommor. Jultidningar, kommer det tillbaka kanske sen också? Ja. Ja, var du ute och sålde sådana? Ja, men liksom. Ja. Jag var ju upp efter. Ja, jag var ju för kallt. Jag körde Rörshandsgatan upp och ner. Så ja. Ingen köpte något. Det kallt. Gick hem igen. Det var ju kallt och gå runt och knacka dörr. Det var ju september höll på med dig. Nej. Jo, jultidningen. Ja, du har ju rätt. Det var ju jultidningen. Det var ju så märkligt att det var så. Man var ju så långt innan. Ja. Folk betalade för det. Det var ju helt luddigt. Ja, det var jättekonstigt. Jul, det går med jultidningen. Där, där avslöjar mig att jag aldrig har sålt en jävla jultidning. Jag tror man sålde på julafton. Vill du ha en jultidning? Ja. Nej, det, men du har sålt sådana med andra ord. Jo, ja. Mm. Och det har du gjort med framgång, liksom allt annat du tar dig an här i ditt liv. Nej, det vet jag inte. Men du så sa du. Ja, så är det. Det är bara, det ditt, inte. Det är bara i Stocksunds IF det går åt helvete. Ja. Just. Och det är det som betyder mest. Ja, det gör ju det. Och ditt kära Djurgården. Men där går det bättre. Men du, i match i helgen Stocksund då? Ja, ledigt den här helgen. Mm. Och så nu, ja, nu börjar man blicka fram. Det är viktigt nu alltså. Nej, men jag kan tänka mig det att man får det här lilla uppehållet efter en förlust. Man vill bara upp på hästen igen. Ja, exakt. Ja, men jag... Vilka möten ni nästa? Dynamo Täby. Dynamo Täby. Ja, någon form av rivalitet också. För gör det. Konkurrenter från i fjol. Dynamo Täby. Men de, hur gick det för dem i premiären då? De har spelat två matcher. Ja. Två segrar. Ja. Det är så med att det blir tyvärr inga borta supportrar, men det har ju ingenting med repressalier att göra. Nej, inga som har tid och lust. Vanligt, nej. Men alla vi är inbjudna till Stockholm IP på lördag klockan två. Så ja, välkomna. Någon gång. Ja, verkligen någon gång. Någon gång. Mm. Mm. Se om vi dyker upp. Har du ingen bra så här vardagsmatch liksom? Under the light? Inte på hemmaplan. Vi spelar bara lördagar. Ja. Så... Beklagligt. Bra. TV-tider och sådär. Ja. Vi ska alldeles strax ringa upp Abderrahman Buda. Mm. Men han är inte med oss riktigt ännu. Chelsea ska som vanligt då, plocka in en ny tränare. Mm. Och jag tycker att det är väldigt förvånande att det är, ja, det är det. Pochettino. Det är som den här rivaliteten som David Fjell pratar om. Ja, men det är så kul. Jag tänkte på det hela helgen. Det är ju därför jag är svårt för kanske Stockholmshockeyn. Ja. Att alla är spelat i alla lag. Där dog ju mitt hockeyintresse när Rickard Franzén gick till Djurgården. Det har ju varit men även alla så här, vår Djurgårdstalang. Jag har varit i Huddinge, AIK, Hammarby, liksom vad du vill. Fram och tillbaka, upp och ner, och alla är polare liksom. London är ju samma sak. Det är bedrövligt liksom. Det är katastrof tycker jag. Och just Pochettino då som har sin historia i Spurs som var ju till slutet då. Det var lite jobbigt men det är lite låtsas byggde upp den här klubben. Alla London rivaliteter. Ja. Känns lite alltså jag vet inte så men de känns väldigt. Nej, men jag håller med dig. Nej, men det kommer ju vara så här att när han får sparken för Chelsea så kommer han ju dyka upp i Spurs sen ändå och vara förlåten. North London Derby. Det känns som mediet. Det är väl den enda gången när Sol Campbell tog det här steget då blev det ju ramaskri. Men nu hoppas jag att det blir Judas banderoller på Pochettino men det kommer det inte vara. Nej. Det kommer väl vara applåder. Nej, det är helt vanligt. Men det är inte ett märkligt val också av tränare. Han har ju varit kall ganska länge. Superkall. Men ska han ta dem då eller bara det är nära. Han är nog i stort sett färdig. Det kommer bara skippa. Det är märkligt då. Sen tycker jag att det är jättebra att Spurs inte går på honom. Mm. Det där hade ju varit en återkomst som inte hade blivit lyckad. Men att då Chelsea tar honom samtidigt som Spurs jagar tränare, jag tycker det. Det finns andra bra namnlediga. Vi har Nagelsmann, vi har Luis Enrique. Ja, men Nagelsmann sa nej va? Vad sa du? Nagelsmann sa nej tror jag. Nagelsmann sa nej. Men han ska säga ja till Spurs då? I tanken. Han för det är sägs vara fan också. Aha. Ja. Men oavsett så tycker jag det är konstigt där du sa innan. För jag håller inte med riktigt. På Pochettino tycker jag känns ändå konstigt att han då säger, alltså är det med att liksom... Att han tackar ja. Ja, alltså att han känns ju smartare än det, till att börja med. Och sen känns det rätt kall. Det finns många här. Ja. Det är en dålig fit överallt. Det är väldigt konstigt. Det är väldigt mycket. Han vill väl bara ha ett jobb, men det han bränner sitt... Eller så gör han det inte då, sitt legacy, utan han det uppskattas i Spurs. Vad kul att du tar en rival. Mm. Men vem på överskridande ska vilja ta i Chelsea då? Nej, men det är ju två namn som är lediga nu och det är ju Nagelsmann och Luis Enrique. Och det är väl de som vi får anta. Det är ju ingen slump att Nagelsmann säger nej, tänker jag.
Nej, kanske inte. Det är för stökigt. Men att han tackar jag båda kunde stilla i båten ett tag till. Ja. Både Pochettino och Chelsea. Ja. Så det brinner ju inte. Liksom. Det är ju kört en sång idag. Så kan vi ju ta det lugnt. Jag tror inte varför det ska det. Nu har vi med oss på länk då. Efter 2 succéår i Degerfors så valde Boda tidigare då, känns som Saidi, att lämna för Hammarby. Även där blev det ju en succé. Även om det kanske gått lite tyngre här mot slutet då. För energiknippet från Västsverige. I senaste matchen fick han dock nästan en tå på bollen. Men målet räknades tyvärr som självmål. Den stora frågan vi ställer oss då. När ska Boda göra mål igen? Och vilar en förbannelse över namnbytet? Du har ju inte gjort mål sedan du bytt namn. Hör ni mig? Ja, vi hör dig. Jaha, okej. För jag sa hallå innan. Ni svarade. Nej, okej. Okay. Men nu hör vi alls utmärkt. Nu är du inkopplad. Jaha, okej. Jag vet inte. Målet kommer komma snart, hoppas jag. Ja. Det var ett tag sedan jag gjorde mål. Men jag har ingen stress över och det kommer. Ja, Bayern vann ju ändå. Vi ska prata mer om den matchen alldeles strax då. Du, för de som har missat det här med namnbytet, vad är bakgrunden till det? Det är alltså det är helst för min mamma. Hon betyder jättemycket för mig och hon kan inte så mycket om fotboll. Så jag tycker att jag vet att hon tycker att det är kul när jag springer där på plan och det står hennes efternamn. Och jag vet att hon uppskattar det mycket. Har hon varit på plats på Tele 2 när du spelar? Faktiskt, första gången jag var mot Varberg när vi spelade kul. Precis. Ja, så det var speciellt. Vad tyckte hon? Ja, hon sa att jag måste komma varje match. Hon har aldrig varit med om något sånt innan, alltså med publiken och allt sånt där. Vad häftigt. Nej, men det kan jag tänka mig att det var en upplevelse. Det är ju, en sån upplevelse är ju så mycket mer än själva fotbollen. Sen är det ju såklart extra speciellt när en son springer runt där nere. Men det är ju en otrolig inramning på den typen av matcher. Men du, efter en tung derbyförlust mot AIK så studsade ni tillbaka och slog Varberg med 2-0. Hur viktigt var det för er att få den segern? Jo, det var viktigt. Vi behövde få tillbaka vårt självförtroende. Och det gjorde vi nu efter den här matchen. Vi släppte AIK faktiskt direkt efter förlusten. Så det var skönt. Du var ju som sagt väldigt nära att få göra mål, men det blev självmål. Blir man irriterad över sånt i efterhand? Alltså det enda jag tänkte är att jag kanske borde ha varit där lite tidigare. Typ en halv sekund före den här mittbacken. Det var det enda jag satt och tänkte på. Och sen... efter det så tänkte jag inte så mycket, men det som jag sa innan, jag har inte så mycket stress. Det viktigaste är att vi vinner våra matcher och får våra 3 poäng. Du värvades ju i fjol som en av Allsvenskans största talanger. Du är ju fortfarande 23, vilket Fabbe kanske tycker det är gammalt, men jag anser att då är man en ung fotbollsspelare. Men helt plötsligt så har ju du blivit en av de vuxna här i anfallet. Du är en av de äldre. Det är ju bara en massa tonåringar runt omkring dig i Majed och Djukanovic och Erabi och även Mikkelsen här. Hur känns det plötsligt att du bara har massa ungtuppar runt omkring dig? Jag känner mig som en gamling. Ja. Nej, skojar, men det är roligt. Det är roligt att ha unga spelare jämt i sig. Jag har både unga och äldre. Jag har äldre bakom mig, Nahir, Loret och alla de här. Så jag lär mig mycket från dem. Så då kan jag också lära de unga lite grejer. Det Nahir och de säger till mig kan jag säga till dem. Så det är skönt. Om du får peka ut någon av de här unga talangerna, vem tror du kommer gå riktigt långt i fotbollen? Vad heter den? Sitter någon av dem i bilen? Tess är med mig här. Okay. Och han, när ni sa så sa han så här att jag ser han. Nej, men Tess är riktigt bra i alla fall. Alltså alla de, jag tror alla de kommer komma långt. Djukanovic, Erabi, Majed. Det är klart alla fokuserar mycket på Majed. För han är, jag tror han är yngst av alla dem. Och han har sådana egenskaper som de andra två inte har. Så jag tror alla tänker att Majed. Men de andra två också är riktigt bra och jag tror alla de tre kommer komma långt. Du har ju varit runt på lite olika positioner. Både centralt och ute på kant. Var trivs du bäst? Jag trivs bäst. Alltså den är svår, om jag ska vara helt ärlig, för jag har spelat mycket. Jag har spelat mycket mer som vänster än anfallare. Men just nu här i Hammarby skulle jag nog säga anfallare. Trivs jag mest som. Men jag har inga problem att gå ut och spela på kanten.
Hur ser din roll ut då i Hammarby som anfallare? Alltså det skiljer sig lite från att vara en klassisk nia, framförallt du spelar där. Vad är det Martin vill ha ut av dig på den positionen? Era mål. Nej, men han gillar ju när jag kommer ner och hämtar boll. När jag kommer ner och hämtar boll och rör mig så mycket så öppnar jag ytor för de andra och löper bakom mig. Det gillar han när jag gör det. Men samtidigt så vill han också att jag ska gå i djupled och stanna i box. Så det är det han gillar med mig när jag spelar som anfallare. Vad är svårast med att spela på den positionen? Vara inne i boxen. För ibland vill jag röra mig lite höger och vänster, lite fritt så här. Sen ibland glömmer jag av att bara, shit, jag är anfallare, jag måste vara inne i boxen. Och då måste jag måste löpa 100% in i box. Så det är det som kan vara lite problemet ibland. Har du satt upp något mål inför säsongen? Hur många mål ska Boda göra i år? Jag har inte gjort det. Jag vill inte heller göra det. För jag ser till det. Jag gillar inte att tänka för mycket. Jag måste göra mål. Jag gillar inte att tänka så. Nej. Målen kommer av sig själv. Så det är så jag tänker. Men sen jag har ett mål, det är klart. Och den vill jag helst hålla för mig själv. Jag gillar inte att prata utåt heller. Nej. Bra. Misstänkte det också. Ja, vi det har där ni säger i media att det inte finns sådana mål. Det är klart som fan, då har det. Ja. Jo, det är klart det finns. Men jag vill helst hålla det för mig själv. Ja. 15 kassar. Jag vet inte. 10. Någonstans där mitt emellan. Ja, jag hoppas någonstans där. Ja, det är bra. Du, hur är det att bo i Stockholm då? Du kommer ju från Degerfors och tidigare även Borås då, i form av Norrby. Hur trivs du i storstan? Jag är ju van med småstäder. Det här är för stort för mig, om jag ska vara ärlig. Jag behöver fortfarande GPS vart jag ens ska åka, typ, förutom till träningarna. Men det är en fin stad, det är mycket människor. Alltså, det märks att den här staden, den lever 24-7. Så det är en fin stad, men jag gillar Borås mer. Ja, det är så. Trots regnet. Du, Boda, vi noterar att det är en tuff bortamatch här till helgen. Malmö FF på bortaplan och Hammarby har ju haft det jobbigt mot just storlagen. Det är väl det som har saknats i Martis fotboll, att ni har tufft mot den typen av motstånd. Hur går tankarna inför helgens match? Hur ska ni kunna besegra serietten? Göra mer mål än dem, så enkelt. Nej, men vi ska träna inför Malmö. Vi ska inte bara tänka att de är etta, de har vunnit alla sina matcher, de har 12 poäng och sånt där. Vi ska bara tänka på oss själva och göra det bästa. Varför har ni haft så förtvivlat svårt mot topplagen i Allsvenskan? I år? Ja, tidigare år tänker jag, i fjol. Främst. Jag vet inte. Alltså det är så de har vunnit mot oss. Jag vet inte hur många matcher förlorade vi mot topplagen förra året. Jag tror Djurgården förlorade vi bara mot oss. Och jag trodde det var bara Djurgården, va? Kanske var som Malmö FF då. Vann ni eller kryssade ni där båda eller? Ja, jag trodde det var kryss. Nej, det var inte ens ett topplag. Det var ju topp 7. Så jag trodde det var kryss mot alla förutom Djurgården en gång. Okay. Så det är så de hade det lätt mot oss heller. Nej. Men vi har börjat jobba och förlora 2 matcher mot 2 topplag. Men det är ingen stress. Vi kommer möta flera topplag och jag hoppas vi löser det. Mm. Bra. Nu är du på plats. Är det träningsdags nu eller? Ja, vi ska gå och äta frukost. Ja. Är det Yvonne som fixar den fortfarande? Ja, världens bästa. Ja, är det så? Vad är godast? Ja. Frukosten eller lunchen? Lunchen. Jag ska väl säga, jag gillar inte frukost så mycket. Jag gillar lunchen. Hennes mat är riktigt god. Vad äter du till frukost? Jag gör en shake bara. Okej. Okay. Räcker det? Ja. Ja, alltså det är mycket grejer i. Vad är Yvonne till lunch då? Vad är favoriträtten hos Yvonne? Hennes köttbullar och makaroner. Ja. Det är klassiskt. Alltså. Ja, det är så. Med bechamelsås och allt sånt där. Det är skitgott. Ja, gud vad gott. Ja. Får komma förbi och checka där helt enkelt. Vad bra, men då önskar vi dig en trevlig dag och lycka till med träningspasset och sen givetvis då matchen i helgen och hela säsongen. Jättekul att du ville vara med oss. Tack så mycket, det var roligt att komma.
Ja, ha det bra. Ha det bra. Hej. Hej. Man får många träffar om man googlar köttbullar, makaroner, bechamelsås. Ja. Det tror jag inte. Jag nej, på. Den brukar man inte. Den kommer säkert svingott. Ja, det låter ju så. Ja. Och Yvonne är ju en klassiker där borta på Årsta. Hon har ju alltid stått för maten. Makaronipudding har väl någon typ av bechamelfeeling. Ja, det har du. Gräddstuvade. Och då slår jag. Jag gör så jävla bra bechamelsås. Nej, jo, det gör jag. Kanske nästa då, att du ska koka ihop den här. Från en våffelsmeter vid hela bordet. Ja, okej, där är det. Jag kan ju laga till dig. Ja. Lasagne. Mm. Den pratar ofta om. Ja. Den är, det är din specialitet, eller? Ja, den är vad bra. Kör du för? Kör du bara kör alltid nötfärs eller har du något annat? Salsiccia? Där. Nej, nötfärs. Kan man blanda i lite salsiccia? Ja, det kan man göra. Inget annat då. Lite gris. Ja. Har du bjudit din nya tjej på lasagnen där? Kanske gjort. Ja. Fick den godkänt? Det fick den. Ja, härligt, härligt. Ja, som sagt, det är bara tränaruppdraget som går åt helvete. Allt annat flyter på för Fabian Ahlstrand. Det går som på räls. Det är det förbannade tränaruppdraget du har tagit igen. Det är lilla killeshälen, ja. Det han älskar mest i hela livet som går emot. Annars är det så en jävla räkmacka. Det bara måste vända helgen. Ja. Hoppas att folk kan ta sig till, vad spelas den? Stockhagen IP. Stockhagen IP, det vet vi ju. Och hymnen, man får vara där 10 minuter innan då. Ja, det är ju... Ja, det vet vi. Total. Mm. Gåshud. Myggan på plats. Ja. Lilla skärmen kanske. Nej, i din spelstuga. Du ska in andel av grejer vid den tiden. Ja, det är min busy hour. Ja, vilken tid är det på lördag? 14. Två var det. Så 14. Det är min, ja. Då börjar det någon trött 13:30 match. Du hinner ju till stryktidsmatcherna. Ja, man vill sitta vid datorn vid 11:00 där. Klockan 15 är problemet. Ja. Då har man multiskärm 15. Precis, då ska man vara redo. Premier League.com, 28 för skärmar. Överallt, alla äldre ute. Då kan man stå på Stockhagen och se Fabbe åka på den igen. Nej, det funkar inte. Närmsta hjärtattack varje. Det är precis 15:05. Vad som kanske hade varit kul, det vore ju om vi började sända matcherna från Stockhagen, IP, borta hemma hos oss på dem. Ja, får aldrig säga det. Jag vet, jag har tillsägelse av alla, jag vet, det är uselt, men... Nu är vi ju fotbollsmorgon, jag tänker borta och Dobb, det är två olika produktioner, men nej, fotbollsmorgon produceras av Dobb och det vi vill är att ni går in på dobb.tv och registrerar ett abonnemang, 2 veckor gratis med koden fotbollsmorgon. Sen går man in och laddar ner vår nya app, Dobb.tv, som är så mycket bättre. Nu kan man lyssna på ljudet och klicka ner telefonen i fickan. Man har Chromecast-möjligheter som är bättre, man har sökfunktion, man hittar bättre, allt är snyggare. Dobb.tv, ladda hem appen bara för upplevelsen känner jag. Och sen veckor, då, 2 veckor. Och får vi 100 prenumeranter, nya, då kör vi fotbollsmorgon på måndag, 1 maj. Blir det? Blir ingen demonstration. Då blir det... Iskallt. Fotbollsmorgon. Nej. Jo. Ja. Nej, jag hyllade ju pausen. Jag tycker Viktor här skött Eurotalk jättebra som programledare. Ja, men det gör han briljant. Det kan man se. Ja, verkligen. Det är ett otroligt bra program om europeisk fotboll. Mm. Där vi får nu Viktor, vi har Borrell, vi har Marcelo och sen har vi Martin Åslund. Liksom, ett toppat lag. Ja, men det är svårt att slå sig in i den. Ja. I den soffan, det kan jag säga. Lite så. Mm. Lite så. Du är Eurotalks Uddenäs. Ja, verkligen. Det tar inte riktigt plats. Men levererar ändå lite. Ja. Men du kommer aldrig in. Nej, för det. Vi ska behöva dig på engelska biten där. Nej, det är Åslund bra. Ja, men sen finns det andra där också. Ja, visst. Mm. Ja, men kanske ett lilla gästspelet. Vi får se vad som händer framöver. Men Eurotalk finns borta hos Dobb TV. Ja, hemma hos Dobb TV! Varför säger jag fel på det hela tiden? Jag förstår inte. Men nu är det fotbollsmorgon och vi ska avsluta dagens program. Imorgon är det onsdag. Fan, jag är ju på risteskalan tror jag. Ja. Skaka till er. Ja, det är bra. Ja, man måste avsluta med ett skrik. Vi ses imorgon då. 7:00, då tar du en paus. Du tar en paus. Myggan är tillbaka. Får se vilken tid du är tillbaka. Det ska ni göra upp om här bakom kulisserna. Kör du imorgon? Nej. Nej, jag kör inte imorgon. Jag är tillbaka. Onsdagsprogrammet. Ja, jättemysigt. Ja, verkligen. Jättemysigt. Det har blivit väldigt, väldigt bra. Det har alltid varit bra. Men som allt annat här så går det i rätt utveckling. Ja. Mm. Snart kommer David Fjell hem. Robinson för övrigt en katastrof i år. Nej, det tycker jag. Jag hade velat sitta här och slå ner mot David, men nej, han är oskyldig, men jag har hopp. Nej, han är inte med. Jag har hopp på alltså att nu när korthuset börjar rasa att det kan bli bra TV. Ja, det kan ju det. Så det finns men så du såg Gränslandet igår, har du sett det?
Vi kanske inte kan spoila det, för jag, alla är inte med det, men det är en helt otrolig upplösning. Gränslandet behövde det igår också. Ja. Fast det är ju synd att jag är ju verkligen, för oss som har kollat, jag märker ju på de som är rutinerade Robinson som kollar och de som är rookies. Mm. Och rookies, de blir arga och vill få galningarna utrustade. Mm. Det är de vi ska ha. Ja, för det är de vi ska ha med. Det är de som ska tillbaka in i tävlingen och kasta runt. Och nu, ja. Galningarna räknar ju på position 1, 2, 3 här. Absolut. Mm. Då blir det ju väldigt slätstruket. Mm. Ja. Och det är problemet, väldigt många slätstrukna i år. Verkligen. Jättedåligt. Men hon är liksom någon ganska svag spelare som Pernilla framstår som. Som en villain. Det säger rätt mycket. Precis. Ja, precis. Hon, hur han har vi här, tänkte jag. När hon sitter och är så här. Nej, han ska ju ut. Ja. Du kommer också att kuta när som helst. Verkligen. Lycka till med henne igen. Men det är ju drömmen att ta med sig till en final. Ja. Slår man ju med ögonbindel och baklänges. Ja. När man börjar tänka så här så tid också. Att de kickar ut de starka för att de ska ha med sig losers till final. Mm. I tråkigt tv då. Så är det så här, jägarvila i 8 sekunder. Mm. Det blir inte kul att se. Den här, är man inte trött på att höra på att tjejer ska gå ihop för att en tjej ska vinna Robinson? Den taktiken har ju aldrig funkat. Nej. Aldrig någonsin funkat. Nej. Man vet också, nu, när ni säger det så här högt så kommer ju produktionen bara, jaha, men då kommer vi med nål här. Ja, jag vet. Då ska vi... jag vet inte vad det är man gömmer sig bakom där. Jag tänkte på det också, att det är något psykologiskt. Jag vill inte säga att jag vill vinna, men jag säger att en tjej... Alltså, det finns en sån... Någonting där konstigt tycker jag. Mm. Feltänk. Ja, verkligen. För det handlar ju om att man själv ska vinna. Ja, precis. Man sappar andra sen. Om en tjej vinner är det ju jättekul. Ja, definitivt. Men då ska man också vinna. Inte för att man har varit en slugräv. Utan då ska man ju faktiskt vara stark. Och det är ju... Alltså jag tror att mycket väl att bli en tjej. Jag, Amanda i år ser vi superbra ut. Ja, verkligen. Låt det bara vara så kommer det gå jättebra. Och sen... Amanda gillar jag. Jag håller på henne för att hon är knäpp i övrigt. Mm. Hon spelar ju ett spel. Uppenbarligen. Alla vet. Och i ett slätstruket gäng så man får man hålla hårt i det som finns kvar på knasighet. Jajamän. Och det där kärleksparet då, det ska vi ha med oss hela vägen. Det är nog viktigt. Men de kommer att splittras. Ja. Mm. Nej, men Amanda är en av favoriterna, helt klart. Alltså folk som förstår och kör. Bra, Fabian. Då tackar vi för idag. Tack själv. Och så är du tillbaka fredag, va? Till att börja med. Kanske torsdag också. Jag jobbar gärna inne på torsdagen. Ja, det gör det. Ja. Vore kul. Ha med dig där. Bra hörni, tack för att ni har tittat eller lyssnat och så ses vi imorgon igen 7.00. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris.